Vi återupptar våra förhandlingar. Varsågoda och ta plats. Ni som håller på att äta, ni får väl försöka att svälja fort det går. Då är vi på punkten nummer 10. Presentation av Missionsstyrelsens årsredogörelse. Sören Karlsvärd. Om vi går till årsboken sidan 7. Kan vi stänga dörren in till matsalen så får de äta i fred där. Vi kan säga att Missionsstyrelsen har arbetat med tre övergripande mål. Dels så är det församlingstillväxt både inom och utom Sverige. Vidare så har vi arbetat med att... Ett ögonblick, så jag ber att ni håller lite tyst när ni pratar där nere. Så hör vi vad Sören säger också, det är en fördel. Och vidare så har vi ju gett all kraft på att bilda och få igång det nya samfundet. Och det har gått till på följande sätt att dels så har vi haft ett övergångsråd som har bestått utav presidiet ifrån de tre kyrkorna. Och sedan så har vi haft en utvidgad kyrkoledning. Och steg för steg så har vi etablerat den nya kyrkan. Sedan så har vi försökt att arbeta för en organisation där både ekonomi och verksamhet är i balans. Sedan så har vi ett arbete som omfattar Sverige och det ska vi be Per introducera oss i. Hoho. Per Westblom, varsågod. Jag väntar på att bilden på skärmen ska komma från min dator istället. Så. Den första frågan som jag skulle vilja börja med att ställa, det är: varför ska vi ha ett gemensamt Sverigearbete? Och för er som har åkt hit så kanske det är så självklart så att det inte skulle behöva nämnas. Men jag tycker att det är motiverat att ställa den frågan och påminna oss om varför vi har det så, när vi samtidigt betonar att det absolut viktigaste arbetet vi gör, det sker i våra lokala församlingar. Det är vår Sverigemission. Helt och hållet. Och det vill jag slå fast att det är min grundsyn. Att allt centralt arbete, det sker där du finns i din lokala församling. Och samtidigt så har vi bestämt oss för att arbeta tillsammans. Och det finns ett ord ifrån Romarbrevet som jag tycker illustrerar väldigt väl varför jag tycker att det är betydelsefullt att få arbeta tillsammans. Och det är Paulus som adresserar romarna. Och tyvärr så ser ni bättre än vad jag gör just nu, för det är en lampa framför skärmen. Men han skriver i inledningen: jag längtar efter att få träffa er och dela med mig av andens gåvor för att ni ska bli stärkta. Och det roliga med Paulus, det är ju att han är ganska impulsiv. Så sen kommer han på det här. Eller snarare.
Fast det är väl ett retoriskt grepp. Han tyckte väl att det lät lite självcentrerat kanske. Och så säger han, för att vi tillsammans ska få tröst. Och jag tror att han med tröst menar kraft och uppbyggelse genom vår gemensamma tro, er och min. Jag tror att den som har lyssnat på mig tidigare vet hur mycket jag betonar handledningens betydelse. Handledningen för pastorer, men också handledningen för församlingar. Att få ett utifrån perspektiv, att få ett besök av någon som ställer frågor, som kan uppmuntra och se saker som församlingen inte har sett på egen hand. Och för mig är det just vad Paulus uttrycker i de här orden när han vill komma och besöka romarna. Inte för sin egen skull, inte bara för församlingens skull, utan för den gemensamma uppbyggelsen. Vi behöver varandra för att kunna växa som kristna och som församlingar. Och jag har förmånen att få leda det nationella Sverigearbetet, och jag har väldigt god hjälp av 5 medarbetare, och ni kommer få se 6 stycken här nu på skärmen, och jag vill att ni lägger märke till dem. Det är Per-Inge Pilström som är här någonstans, om han inte äter lunch fortfarande. Jag har sett honom i alla fall. Han var på Best Western. Han kommer. Per-Inge Pilström arbetar 25% med vårt pionjärarbete, nystart och omstart. Mattias Neve arbetar lika mycket med omstart och nystart. Och han studerar, eller doktorerar dessutom nere i Prag när det gäller Emerging Church, alltså en särskild form av framväxande församlingar. Också han på 25%, även om han då också arbetar konkret med ett församlingsplanteringsprojekt i Stockholm. Så har vi Nomi Tönning, som jag också vet det här. Där har vi henne. Fin bild jag hittade på Google, va? Eller hur? Nomi arbetar med brobygge som vi har flyttat till Örebro, men som nu är beslutat om ska ligga på Lidingö folkhögskola istället, och har också ansvar för Bromma-dialogen. Katrin Nygren arbetar under 2011 med NFU i Sverige på halvtid och blev under det här året ersatt av Jenny Berg som kommer upp på bild strax. Men det är alltså för naturlig församlingsutveckling på ett nationellt plan som Katrin arbetar, även om hon också verkar som handledare i några baptistförsamlingar. Thomas Arvidsson, vår grand old man, arbetar också med naturlig församlingsutveckling och framförallt med våra relationer till NFU i Tyskland. Och slutligen Jenny Berg, som är den nya samordnaren för naturlig församlingsutveckling. Och det vore ju helt fantastiskt om det var så att när jag kom till kontoret i Alvik på morgonen fick träffa alla de här 6, men det gör jag i stort sett aldrig. Jag skulle tycka att det var hemskt roligt, men det är naturligtvis mycket bättre att de finns ute i landet i olika församlingar och verksamheter som pågår. Jag har åtminstone glädjen att träffa dem då och då, en och en, och möjligen två och två. Till exempel, och det vill jag nämna, så hade Nomi och jag och Per-Inge ett jättespännande samtal för några veckor sedan om en församling i brobyggeanda. Alltså en församlingsplantering inspirerad av Bromma-dialogens och brobygges tänkande. Så det sker spännande korsbefruktningar, skulle man kunna säga, mellan de här ansvarsområdena. Men de här personerna vill jag att ni kommer ihåg och ber för. Och nu kan man tycka att det spelar väl ingen roll, för snart är det slut med baptistsamfundets arbete. Och det är det visserligen, men alla de här, utom Katrin då, som har gått över i annan tjänst, fortsätter att jobba i gemensam framtid. Med lite andra arbetsuppgifter delvis, men de finns kvar. Det tycker jag också är väldigt glädjande, att de här personerna som jag känner som väldigt duktiga medarbetare kommer att få vara med och berika gemensam framtid och dess arbete.
Och de har under 2011 gjort ett mycket större arbete än vad man kan förvänta utifrån de ganska små tjänster som de har kombinerat med mycket annat. Så jag känner en stor glädje och tacksamhet över de här personerna, och jag vill uppmuntra er att be för dem också i framtiden. Tre bilder får till slut sammanfatta Sverigearbetet i baptistsamfundet. Under 2010-2011 genomförde vi fler friska församlingar tillsammans med andra NFU-samfund. Och 20 baptistförsamlingar var involverade och med i det arbete som innefattade regionala konferenser, handledarskap, undersökningar och inre processer i församlingen mot kvalitativ och kvantitativ växt. Och det var någonting som var väldigt uppskattat, vilket har gjort att vi nu vill genomföra en andra omgång av fler växande församlingar. Ni som inte var med i fler friska församlingar förra omgången, er vill jag starkt uppmuntra att pröva den här omgången. Och då behöver ni anmäla er snarast, för tiden håller på att gå ut. Gå gärna till NFU-montern som kommer att vara i konferens och kongress. Konsert och kongress, ursäkta mig. Prata med Jenny Berg om vad detta innebär. Där får ni broschyrer. Det här sammanfattar också det viktiga arbete som görs i många församlingar. Där man gör medvetna processer för att församlingen ska utvecklas på alla områden. Kallelsedagar gör vi sedan tidigare tillsammans med Missionskyrkan, Ekumenia och Metodistkyrkan. Och jag har mer och mer kommit att inse hur viktiga de här dagarna i mars är som en samlingsplats för inte minst unga människor, men även många människor mitt i livet som funderar över: vad är Guds vilja för mitt liv? Ska jag sadla om? Har Gud tänkt att jag ska bli diakon? Kanske arbeta internationellt? Under ett intensivt dygn får man lyssna till bibelstudier, ha personliga samtal, få förbön och delta i en gemenskap där just kallelsefrågan ställs i centrum. Jag vill också uppmuntra församlingarna att sända människor till de här kallelsedagarna. De kommer att vara i mitten på mars också nästa år. Och vi hade dem alltså alldeles nyligen för 2012. Och det var nog en av de bästa kallelsedagarna sedan det påbörjades. Väldigt positiv upplevelse som sammanfattar Sverigearbetets inriktning också på kallelsefrågor, på frågor om tjänst, som också handhas av vårt församlingsråd, där vi fortfarande får många ansökningar från människor som vill bli pastorer i baptistsamfundet fastän vår tid håller på att rinna ut. Jag tycker det är väldigt uppmuntrande. Vi får mycket mer än vad jag tycker att vi arbetar för. Det måste vara en Guds nåd. Till slut en bild från Brommadialogens höstmöte som också sammanfattar brobyggutbildningen som leds av Nomi Törnäng, assisterad av Eva Samuelsson. Men också de många samlingar som Brommadialogen genomför i olika sammanhang i form av nätverkssamling för dialogförsamlingar, midsommardialog som vi snart går in i, höstmöte och nu senast också en nyårsdialog. Resurserna har varit ganska små, men ändå så har Brommadialogens arbetsgrupp med Karin Olofsdotter som ordförande gjort fantastiska insatser för att hålla dialogandan levande. Senast så gjorde arbetsgruppen ett besök just hos Henrikas och Gilja som vi mötte före lunch och utbytte tankar om hur man kan hjälpas åt att implementera dialogarbete i våra församlingar. Nu tittar Sören på mig och det betyder att min tid är slut. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då övergår vi till den internationella delen. Nämligen Christer. Varsågod Christer. Vi är ivriga Herrens tjänare här. Eller hur Wolfgang? Internationella arbetet och kontakterna internationellt. Och även om
OPMR, nämligen opinion och mänskliga rättigheter, ska jag säga någonting om. På kontoret är det jag som jobbar som missionssekreterare, och vid min sida har jag Maria Brunander som är en fantastisk välsignelse i arbetet som gör det möjligt. Projektsekreterare, ekonomikunnig och mycket. Och både jag och Maria fortsätter också in i gemensam framtid. Jag själv är inom, som koordinator för området samhälle, medan Maria kommer fortsätta på internationella relationer och kommer även med sina gåvor hjälpa till där. När det gäller våra världsvida kontakter med EBF och BVA så finns vi ju med på de rådsmöten de har och representeras på olika sätt. Har gjorts det under året som gick. Rådsmötet i Nazaret där EBF hade sitt och årsmötet som BVA hade i Kuala Lumpur i Malaysia. Förutom det så är vi ju väldigt engagerade som baptistsamfund i Sverige i de här sammanhangen. Och jag tänkte bara nämna kort hur vi är representerade och har varit också under året. Själv sitter jag med en religionsfrihetskommission i BVA. Doris Bernadsson sitter också i BVA i en kommission för miljö och social rättvisa. Båda två är dessutom med i den rådgivande kommittén till direktorn för Freedom and Justice i BVA. Om vi tittar då på EBF, Europeiska Baptistfederationen, så jag jobbar ju som religionsfrihetssamordnare för arbetet för religionsfrihet, som ni hörde tidigare. Och Sven-Gunnar Lidén har ju länge varit engagerad och arbetar för anti-trafficking, som ordförande i gruppen, arbetsgruppen för anti-trafficking. Och Gunnel Andreasson är också med i en kommission för teologi och utbildning. Så ni ser att vi har ett väldigt stort engagemang i EBF-BVA. Så visar att vi anser att det här var väldigt viktiga delar för att Guds rike ska växa globalt på olika sätt. När det gäller opinion och mänskliga rättigheter så är det väldigt starkt sammanbundet med vårt internationella arbete. Men det finns ju också nationella kopplingar. Det finns ju rötter. Om ni ser i årsboken så pratar vi mycket om rötter och historia. Baptismen som började 1609 i Amsterdam med dissidenter från Storbritannien som bildade en församling. Som sedan en av dem, Thomas Helvis, reste tillbaka och skrev en skrift om religionsfrihet. Vilket ledde till att han hamnade i fängelse. Den första skriften på engelska om religionsfrihet för alla. Det här har fortsatt genom historien på olika sätt. Och om vi tittar på vårt anti-trafficking-arbete som ingår här, så var 2003 en viktig start. När filmen Lilja Forever producerades och visades. Som tände en eld i många av oss och sa att detta får inte fortsätta. Då beslutade vi i Svenska Baptistsamfundet att ta med frågan till EBFs rådsmöte i Warszawa, Polen, utanför Radosz. Där vi lyfte frågan, ska inte EBF engagera sig? Och det gjorde man. Man beslutade och sedan dess har det växt på ett fantastiskt sätt. Och Sven-Gunnar har ju lett det arbetet på ett fantastiskt sätt under åren. När det gäller religionsfrihetsengagemanget så var det ju mycket de kontakterna jag hade med våra vänner i Azerbaijan, Turkmenistan och Vitryssland som gjorde att man kan inte bara blunda för att de här grymheterna som våra syskon är utsatta för, vilket gjorde att jag fick ett större engagemang för det. 2007 så var jag med och leda en undersökning i våra medlemssamfund i EBF om hur situationen var. Och efter det så kom just frågan från EBF om jag skulle kunna deltid samordna det här arbetet. Och det har utvecklats på många sätt. Och under senaste året har det bland annat inneburit att jag har varit med i en konferens i Istanbul. Som European Religious Liberty Forum heter det. Organisationer över hela Europa som arbetar med religionsfrihet möts varje år i Istanbul. Där speciellt Azerbaijan och Vitryssland har varit på tapeten. Jag var med också och ledde en delegation från EBF och BVA till Uzbekistan i september för att möta kristna, olika kristna, ortodoxa, baptister, pingstvänner. Men också OSSEs organisation och ambassader plus till slut lyckas vi även träffa statliga kommittén för religionsfrågor. Dessutom så var jag med i november på en konsultation också i Istanbul som kyrkornas världsråd anordnade när det gäller religionsfrihet i världen. När det gäller mänskliga rättigheter och överhet i övrigt så är vi också mycket engagerade både i Sverige och på andra håll.
Bland annat så under 2011 så har jag varit Världsbaptistalliansens representant i FN:s råd för mänskliga rättigheter i Genève. Och min första resa dit var i september, där jag försökte lära mig FN-systemet. Och jag skrev hem ett sms till min hustru att jag känner mig som ett spädbarn som håller på att lära sig att krypa. Och när jag kom hem sa jag, jag tror nu att jag kanske kan krypa. Får se om det går vidare så småningom. Övrigt internationellt så har vi haft stort engagemang med övriga missionssekreterare i GF för att planera för det nya samfundet. Vi har våra Thailand-missionärer har åkt hem. Det börjar ta slut, va? Ja, den har gått över. Ja, men jag... Ja. Lite kort bara. Ska jag nämna en sak som är viktig, och det är Kongo. Att vi har bytt kontor och att vi har byggt upp ett nytt kontor tillsammans med missionskyrkan och våra systerkyrkor i Kongo och Kinshasa. Och det kommer få stor betydelse för vårt gemensamma arbete framöver. Nu är min tid över. Här framme i alla fall. Tack Christer. Ja, innan nu han som är så väldigt snabb och sätter fart så lämnar jag ordet fritt om någon vill ställa någon fråga till våra bröder här, Sören och Per och Christer. Är det någon som har någon synpunkt på vår årsredovisning? Årsredogörelse. Det verkar vara helt uttömmande och klart. Kan vi då konferensen besluta att med godkännande lägga årsredogörelsen till handlingarna? Ja. Då Wolfgang, presentation av årsredovisningen sidan 66. Då ska vi titta lite närmare på de här sidorna. Jag ska gå igenom det i lite grova. Jag förutsätter eller förstår att ni har läst in er i detaljerna. Så jag ska försöka lotsa er igenom vad som har hänt under det här året. Missionsstyrelsen lägger ju fram räkenskaperna på mycket olika siffersätt här, men det ska försöka sammanfatta händelserna under året. Vi pratar om årets resultat och det fokuserar vi oss ofta på, men det finns mycket som händer innan dess. Vi har i den förvaltningsberättelsen alltid en tillbakablick över 5 år. Och vi har beskriver vad våra fonder har gett under året och hur det står till med dem. Och vi ska också gå igenom pensionsstiftelsens räkenskaper innan vi är klara. Och sen en kort sammanfattning. Händelserna under året, det är ju en förändringsprocess vi är inne i. Vi inledde den för många år sedan och vi är i ständig förändring i den omvärld vi finns. Vi har ett stort uppdrag och det är att gemensam framtid har bildats och det har präglat det här året som vi just nu håller på att avsluta 2011-2012 med ett projektår för gemensam framtid. Vi har insamlingar som vi lever och verkar genom och som är väldigt viktiga för oss. Och jag har också i förvaltningsberättelsen skrivit om fastigheten Salemkyrkan. Mot slutet på 2011 så fick baptistsamfundet egendomarna ifrån Södermalms baptistförsamling som la ner sin verksamhet. Och efter många funderingar kring vad ska vi göra med den kyrkan, den fastigheten, så beslöt missionsstyrelsen att den skulle säljas. Och igår skrev vi på ett köpeavtal med en av våra församlingar i vårt samfund, Elimsförsamlingen på Östermalm, som kommer att ta över den kyrkan. Och våra värdepapper som går både upp och ner ska vi också prata om. Vi försöker i den här förändringsprocessen hitta en ekonomi i balans som är någonting som vi kan vara stolta över att lämna över i gemensam framtid. Det känns viktigt.
Och vad är då gemensam framtid? Den kyrka som växer fram. Hur ska vi som, vi vet inte vad den heter, men hur ska vi kunna avvecklas och invecklas i den nya kyrkan? Nu går jag på siffrorna direkt här och pratar om verksamhetens intäkter. Och då fokuserar vi på många olika saker. Men det vi ska göra nu framförallt är att vi ska glädjas över att det var ett trendbrott år 2011 med insamlingar och gåvor. 2010, slutet på år 2010, så dök nämligen siffrorna rejält, men de upprättades de två första kvartalen 2011. Och efter årets slut så kan vi glädjas över att vi fick till slut ihop 7 miljoner kronor, en förbättring med 600 000 mot föregående år. Så ett stort tack ska ni ha för den verksamhet som vi kan göra för de här pengarna. Det andra som vår verksamhet vilar på, det är de anslag och bidrag vi kan söka för verksamheten. Här är det tyvärr så att vi fick 1,5 miljoner mindre än föregående år. Det är minskade bidrag för vårt internationella arbete i form av SIDA-pengar och våra hjälporganisationer som vi tvingas dra ner verksamheter på vissa ställen. Försäljningar och kurser och övriga intäkter, det är också ett av de ben vi står på, visserligen inte så stort. Här är det en förbättring mot föregående år med 400 000. Och det beror på att vi 2011 hade bruttoredovisat konferensen som vi hade i Stockholm. 2010 var ju en konferens som var gemensam för alla bildarsamfund och där blev det en nettoredovisning. Så vi har också kostnader för de här intäkterna i det här fallet. Fastighetsintäkterna på 3,8 miljoner är en minskning, någon minskning mot föregående år. Och det beror på att vi har 2010 inledde vi ett förändringsarbete på Betels folkhögskola på vår fastighet i Bromma. Där vi förändrade hyresvillkoren. Men vi har också i motsvarande grad ändrat våra anslagskostnader till den skolan. Vilket gör att det balanserar i slutändan. Vi har alltså intäkter på totalt 17,5 miljoner. En något försämring på 800 000 mot föregående år. Kostnaderna då? Där vill jag bara fokusera lite snabbt kring tre stycken förändringar som har hänt under året. Det är framförallt anslagen och bidragen som i motsvarande grad inte har hängt med de intäktsminskningar, utan vi har åtaganden som glider över på det nya året som vi inte kan bli av med på en gång som vi har att betala. En ökning mot föregående år med 1,1 miljoner. På material och kurser på den raden så finns våra kostnader för konferensen. Så där ser ni att de ungefär tar ut varandra, intäkter och kostnader. Sen har vi personalkostnaderna som hamnade på drygt 7 miljoner. En övergång på 800 000 mot föregående år. Men konferensen 2010 tog ett extra anslag på 500 000 till det här året 2011. Och då kan vi se att mot den budget som vi då la, så där vi la in de här 500 000, så kunde vi ändå hålla budgeten och vi kom inte upp till mer än 300 000 under budget för personalkostnaderna. Vi har alltså totala kostnader på 25,8 och verksamhetens resultat blir då minus 8,2 miljoner kronor. Det är en försämring på nära 3 miljoner mot 2010. Våra värdepapper då? Det är meningen att vi ska
kunna balansera det här på något sätt? Ja, det har gått upp och ner, ni som hänger med i nyheterna. Helst skulle vi vilja täcka våra minusresultat med de här siffrorna. Men dessvärre så har det inte bara varit gungor och karuseller där vi kunnat balansera nedgång med uppgång. Utan fram till maj månad så var det intakt värde på våra värdepapper. Och vi behövde inte sälja heller. Men från med sommaren, juni, månader och juli och augusti framförallt, så hände ju en hel del i vår omvärld. I Greklandskrisen kom igång ordentligt. Och där sjönk en hel del av vårt värde i värdepappersportföljen. Och vi var tvungna att vid den tiden också sälja av lite grann för att kunna återbetala till samfundet som hade legat ut med pengar. Mot årets slut så hade vi visserligen ett sämre marknadsvärde än det bokförda värdet. Men de tre första månaderna under 2012 så gick värdet tillbaka, så vi behövde inte göra några nedskrivningar. Och det totala resultatet som påverkar ifrån värdepapper är tyvärr 8,8 miljoner minus. Jämför vi det med föregående års resultat så är det ju hiskeligt stora siffror. Men det beror på att vi förra året hade ett exceptionellt år. Dels med Valdersviksförsäljningen så gav ett netto på 16 miljoner. Och en återhämtning utav nedskrivna värdepapperstillgångar där vi kunde återta 10 miljoner i det bokslutet. Så hur har det då gått? Verksamheten minus 8,3 miljoner. Värdepapperna minus 8,8. Vi fick en del utdelningar och räntor på 4,8 miljoner. Vi kunde ta en del utav ändamålsbundna medel och fonder, 2,7 miljoner. Resultatet för baptistsamfundet i det här läget blev 3,9 miljoner kronor minus. Och för utvecklingsfonden 5,6 miljoner minus. Och vi hade ett årets resultat som är minus 9,5 miljoner kronor. Om man jämför med förra årets resultat så var det ju 17 miljoner plus. Och det var ju inte så roligt att presentera det för er. Men så blev det. Hur har då likviditeten varit under året? Försäljningen av Valdersvik gav oss en god likviditet i samfundet. Vi levde av den likviditeten utan att behöva röra våra fonder under hela 2010 och långt in på 2011. Det var alltså i det här skiftet när börsen också dök ner som vi var tvungna att börja röra kapitalet i fonderna. Olyckligtvis händer sådana saker samtidigt. Den andra saken som har påverkat vår likviditet är att vi från halvårsskiftet fick ansvaret att ta över eller ta hand om GF-ekonomin, hur den skulle hanteras. Så den har vi skött genom baptistsamfundets ekonomiavdelning. Men bildarsamfunden har i motsvarande grad tillfört medel för den verksamheten. Hur är då våra pengar på bankkonton och i balans? Ja, vi har naturligtvis materiella anläggningstillgångar och finansiella. Vi har en del fastigheter vi skriver av lite grann på. Vi har de finansiella tillgångarna som ni ser har sjunkit i värde med de här 8 miljonerna. Vi har lite kortare omsättningstillgångar i form av lite fordringar och placeringar. Och vi har lite banktillgångar. Så vid årets slut så hade vi tillgångar på 116 miljoner. Förra året 128 miljoner.
Hur är de fördelade? Och hur är de placerade, de tillgångarna? Ja, vi har dels de här korta skulderna som måste ut över årsskiftena och så vidare på 11 miljoner. Och vi har en hel del avsättningar i form av pengar som vi ska göra verksamhet framöver för och fonder på 33 miljoner. Vi har ett balanserat resultat sedan tidigare år på 82,5 miljoner. Och så då årets resultat på 9,6. Det betyder att de här skulderna är också 116 miljoner vid årets slut. Och dessutom så har vi alltså också ansvarsförbindelser gentemot pensionsstiftelsen och ställda säkerheter på 15 miljoner kronor. Det här är en bild över hur kapitalet i baptistsamfundet, det egna kapitalet, har sett ut under ett par år tillbaka. 2006 så var det drygt 10 miljoner kronor och vi har vid årets slut drygt 15 miljoner kronor. Utvecklingsfonden är inte lika rolig att titta på det sättet. Vi hade 2006 drygt 61 miljoner i eget kapital och nu är vi nere i strax ovanför 56 miljoner. Det här är någonting vi behöver se till att utvecklingsfonden kan ha möjlighet att återhämta sig för att kunna trygga kommande utdelningar i den nya kyrkan kanske. Pensionsstiftelsen då? Årsboken 80-83 finns de siffrorna jag tänker gå igenom. Och vilka är då förutsättningarna för pensionsstiftelsen? Vi stängde pensionsstiftelsen för medlemsintag kan man väl säga sommaren 2009. Så inga fler personer kommer in i pensionsstiftelsen. Konsekvensen av det här för framtiden blir ju i så fall att det blir färre inbetalningar framöver och det blir fler och högre utbetalningar. Hur ska det här då räcka? Ja, som ni ser bara mellan årens här så är beloppen lite lägre 2011. Intäkterna från premier och övriga intäkter är 1,9 miljoner. Pensionsutbetalningarna är 200 000 högre än föregående år. Administrativa kostnaderna ligger ungefär på samma sätt och avkastningsskatten också. Och resultatet från de finansiella posterna är ett plus på 1,4 miljoner. Vi har ett årets resultat som ändå är plus 0,6 miljoner 600 000 mot föregående år 900 000. De här pengarna balanseras i balansräkningen på det här sättet att vi har ett stort antal finansiella tillgångar på drygt 40 miljoner. Det har ökat från föregående år. Lite korta fordringar och kassabank på drygt 4 miljoner. Så summa tillgångar ungefär 45 miljoner kronor. Det finns i vårt egna kapital på 44,8 och lite korta skulder på 44 miljoner. 44-45 miljoner. Hur är då ansvarstagandet att ha en pensionsstiftelse är ju att det är ett långsiktigt ansvar. Hur länge räcker pengarna kan man fråga sig. Det görs nuvärdesberäkningarna med jämna mellanrum för att säkra upp så vi vet att det kommer att räcka eller inte så att vi kan räkna rätt. Och det betyder att vi får en konsolideringsgrad som vi mäter hur är vi konsoliderade. Och pensionsstiftelsen hade ett marknadsvärde på sina tillgångar på 46 miljoner kronor vid årets slut. Vi hade
korta skulder, alltså pengar som måste ut under 2012 på 3 miljoner. Det måste vi dra bort. Och så måste vi dra bort den beräknade totala pensionsskulden som är på 54 miljoner nästan. Det betyder att konsolideringen är inte 100% i pensionsstiftelsen vid årets slut utan 81%. Vi har alltså minus 10 miljoner i som vi måste hämta hem. Och det är det som Baptistsamfundet har gjort en ansvarsförbindelse gentemot. Och så har det alltid varit gentemot pensionsstiftelsen. Det här är frågor, hur hanterar vi en sån här sak in i den nya kyrkan? Den behöver vi fundera en del på. Det var min redogörelse. Tack så mycket. Då lämnar jag ordet fritt om någon vill ställa några frågor till Wolfgang eller någon annan. Ja, varsågod. Det räckte inte med den gamla ordförande rösten. Jo, jag skulle vilja fråga om kortsiktiga och långsiktiga placeringar. Jag tittade här på att det var ungefär 76 miljoner långsiktigt och bara 6 kortsiktigt. Är inte det väldigt tokig balans så här i nedgångstider? Att inte kunna påverka mera. Du sa också att man hade fått lov att sälja. Det är ju sånt som man inte gör när det är nedgångstider, men det kanske var nödtvunget. Men just det här med så förfärligt hög andel långsiktiga, har man inte funderat på att förändra och göra bättre balans där? Det här är en teknisk bokföringsmässig fråga egentligen, för vi har pengarna på samma ställe egentligen helt och hållet. Men det finns tillgångar som förfaller inom en kortare tid, som är uppbundna en kortare tid, och de kallas för kortfristiga placeringar. Den här fördelningen har varit så under bra många år. Så att det är egentligen en teknisk fråga hur man bokför och redovisar det. Så att det handlar inte om... vi försöker att placera långsiktigt för att inte bli för rörliga på börserna. Jaha, Inga, det var okej. Okay. Agneta, varsågod, Lindqvist. Ja, jag har en liten komplettering jag skulle vilja göra när det gäller sidan 68 i årsboken, anslag och bidrag. Och du nämnde ju att anslagen har minskat från stort sett 6,4 till 5 miljoner från 2010 till 2011. Och så nämnde du då, vilket också står i not 2, att till exempel Läkarmissionen har minskat sitt bidrag, vilket ju är riktigt. Men vi har ju inte gått förlorad de pengarna, därför att det är ju ODDM som våra kongolesiska vänner representerar som har fått pengar direkt. Så det är ju inte så illa för Kongos del som det skulle kunna vara. Däremot så skulle jag vilja uppmana oss alla som är här att ta med oss frågan hemma, att vi skulle titta på hur SIDA och Sveriges regeringsbidrag till Kongo ser ut. De rapporter vi får har fått nu av våra vänner visar att det finns mycket att önska, och jag vill uppmana alla att titta närmare på det. Jag heter Allan Näsvall, är pastor i Johanneskyrkan i Boden och har varit i Sigtuna under en mycket intressant tid, och vi växte från en handfull människor upp till 95 personer. Jag är också far till Urban Näsvall, som är en av ledarna i Tribe i Stockholm, som har varit stationerade i Salemkyrkan där. Och Urban, han var väldigt glad, för han träffade baptister med visioner. Det trodde han inte fanns. Men han träffade Karin Wiborn och Per Westblom. Och tillsammans gjorde de upp en väldigt fin plan för att evangelisera Stockholm. Och de gjorde en avsiktsförklaring där bland annat UMU skulle finnas med, Ekumenia och så där vidare.
När den här överlåtelsen blev till ifrån församlingen i Stockholm till baptistsamfundet, så var ekonomiansvarige med där. Och han bedyrade att ingenting skulle förändras i verksamheten, utan det skulle fortsätta som den har varit. Det här kallar jag bedrägeri i mångmiljonsklassen. Och jag anser att vi måste utreda det här, vi kan inte lämna det här. Om det nu är ekonomichefen som är ansvarig, eller om hela styrelsen är ansvarig, så tycker jag att vi måste gå till botten med det. Framförallt så tycker jag att vi ska ge avslag på försäljningen av Salemkyrkan. För det är helt olagligt att först lova att inte ändra någonting och sen sälja kyrkan. Ta tillbaka det, och det kan årskonferensen göra. Tack. Kan synas lite märkligt att jag ger svar på den här frågan till Allan, för att jag var den som företrädde just att Missionsstation Söder skulle få ta över arbetet i Salemkyrkan. Och jag tycker fortfarande att det hade varit en väldigt bra idé. Så jag stöder Urban i det. Däremot så måste jag bestämt dementera att det skulle ha skett några olagligheter eller att det har utlovats någonting som sen har tagits tillbaka. Så mycket kan jag säga om de samtal som har hållits i Missionsstyrelsen. De har inte gått min väg. Det ska jag säga, samtidigt som jag kan intyga att det har varit mycket seriösa samtal som har förts i frågan. Det sista Missionsstyrelsemötet ägnade frågan 4 timmar. Jag tror jag har varit med på de flesta samtal som har hållits i frågan, och det har inte getts några löften som sen har brutits. Sen är det en annan sak att jag tycker att det skulle ha blivit ett annat beslut. Men det är det svar som jag kan ge. Ja, ytterligare någon? Kan vi anse att överläggningen i det här är avslutad? Ja. Överläggningen är avslutad. Ja, Allan Näsvall, jag kan tyvärr inte ställa proposition på ditt förslag eftersom det är redan klart. Vi kan inte riva upp ett förslag. Nej, det kan man inte. I en fastighetsförsäljning skulle det kännas konstigt att visa. Men jag kan ställa om du vill då, så får vi väl höra. Vi har alltså ett yrkande på att vi ska riva upp förslaget att sälja Salemkyrkan. Och jag vet inte hur Missionsstyrelsen får jobba med det i så fall, men jag ska ställa den under proposition i och med att du vill hålla fast vid det. Det känns konstigt när vi har en affär som redan är gjord, det måste jag säga. Ska du säga något om det? Han är ju ansvarig, så han får väl säga. Alltså, om vi går till stadgarna så står det att Missionsstyrelsen enligt paragraf 11 har rätt att förvärva och överlåta och inteckna och belåna fast egendom. Och det har Missionsstyrelsen gjort i det här fallet. Den här frågan är egentligen inte en konferensfråga, utan det är en styrelsefråga. Och där har den behandlats och där har beslut fattats. Precis, och det var skälet för att jag inte vill ställa proposition på det här, för det är inte... Konferensen har icke att fatta beslut i det här frågan, utan det har Missionsstyrelsen. Så jag tycker inte att det finns någon anledning att vi tar upp den frågan överhuvudtaget. Men är det någon som yrkar på att jag ska göra det, så kommer jag att göra det. Kan vi lämna den? Ja. Då har vi inga ytterligare som har synpunkter på årsredovisningen. Kan vi då lägga den till handlingarna? Och då ska vi höra vad revisorerna har tyckt om detta. Bertil, varsågod, Skagerstrand. En revisionsberättelse idag innehåller väldigt mycket om styrelsens och revisorernas ansvar och arbetsmetoder. Det är sedvanlig text och det utesluter jag. Jag läser alltså en mycket liten del av revisionsberättelsen.
Revisionsberättelsen till årskonferensen i Svenska Baptistsamfundet. Rapport om årsredovisningen. Vi har reviderat årsredovisningen för Svenska Baptistsamfundet för år 2011. Uttalande. Enligt vår uppfattning har årsredovisningen upprättats i enlighet med årsredovisningslagen och ger en i alla väsentliga avseenden rättvisande bild av föreningens finansiella ställning per den 31 december 2011 och av dess finansiella resultat för året enligt årsredovisningslagen. Förvaltningsberättelsen är förenlig med årsredovisningens övriga delar. Vi anser att de revisionsbevis vi har inhämtat är tillräckliga och ändamålsenliga som grund för vårt uttalande. Och uttalandet, vi tillstyrker att årskonferensen beviljar styrelsens ledamöter ansvarsfrihet för räkenskapsåret. Stockholm den 14 maj 2012. Bertil Skagerstrand, förtroendevald revisor. Ulf Hartell Borgstrand, auktoriserad revisor. Tack så mycket. Det här var alltså Baptistsamfundet och det som tillhör Baptistsamfundet, Socialmissionen och så vidare. Jaha, ni har hört förslaget om att vi ska bevilja ansvarsfrihet för missionsstyrelsen. Är det konferensens mening? Ja. Ja. Då har vi pensionsstiftelsen, tror jag. Ja, och det gäller samma där. Vi har reviderat årsredovisning för Svenska Baptistsamfundets pensionsstiftelse för år 2011. Enligt vår uppfattning har årsredovisningen upprättats i enlighet med årsredovisningslagen och ger en i alla väsentliga avseenden rättvisande bild av stiftelsens finansiella ställning per den 31 december 2011 och av dess finansiella resultat för året enligt årsredovisningslagen. Vi anser att de revisionsbevis vi har inhämtat är tillräckliga och ändamålsenliga som grund för vårt uttalande. Och uttalandet. Styrelseledamöterna har inte handlat i strid med tryggande lagen eller stadgarna. Stockholm den 14 maj 2012. Bertil Skagerstrand, Ulf Hartell Borgstrand. Kan konferensen följa revisorernas förslag när det gäller pensionsstiftelsen? Ja. Sen hade vi en fond till, tror jag. John och Sonja Österbergs stiftelse. Vi har reviderat årsredovisningen för John och Sonja Österbergs stiftelse för år 2011. Vi anser att de revisionsbevis vi har inhämtat är tillräckliga och ändamålsenliga som grund för vårt uttalande. Uttalandet. Styrelseledamöterna har inte handlat i strid med stiftelselagen eller stiftelseförordnandet. Stockholm den 14 maj 2012. Bertil Skagerstrand, Ulf Hartell Borgstrand. Jaha, någon som vill yttra sig om den fonden? Kan vi följa revisorernas förslag även där? Ja. Då lämnar vi revisionsberättelsen och punkt 13 också. Och vi går över till en trevlig och tråkig punkt samtidigt. Punkt nummer 14. Varsågod, Sören. Jag skulle vilja be att Karin Wiborn kommer fram här. Det är ju så att Karin har arbetat som missionsföreståndare fram till årsskiftet. Och det var i stort sett 10 år, 9,5 år som missionsföreståndare. Och i samband med att Karin slutade så hade vi en avtackning på Ekumeniska centret i Alvik där vi bjöd in representanter från andra kyrkor, andra organisationer, och vid det tillfället så avtackade vi också som missionsstyrelse Karin. Karin fick vid det tillfället vad då? Jag fick en fantastisk fönster, vad heter det för någonting? En tavla som man sätter i fönstret med gemensam framtidskorset på. Den skulle jag tagit med mig hit idag, men vi var inte, Sören och jag kommunicerar väldigt bra väldigt ofta, men just i det fallet gjorde vi inte riktigt det. Det var gåvan, kan man säga, som vi som
samfund gav Karin för de här väldigt fina 9,5 åren. Och jag vill säga här i gemenskapen i konferensen ett stort tack till dig Karin för de år som du har lett vårt samfund. Det har varit år som du har inspirerat oss till att hitta nya vägar till en ekumenisk framtid. Du har varit med precis som den scout som du ständigt har påmint oss om att du vill vara, så har du spårat en ny väg för baptistsamfundet. Eller rättare sagt utvecklat den väg som dina företrädare också har varit med och spårat upp. Och du har på ett fantastiskt fint sätt kunnat leda oss som baptistgemenskap in i den framtid som gemensam framtid är. Du har vårdat, du har haft en förmåga att vårda relationer och fördjupat relationer och inte minst fördjupat relationerna på det sätt så att vi idag har en gemensam framtid. Men du har också varit med och fördjupat relationerna i den internationella baptismen, i Europabaptismen och i ekumeniken i stort i vårt land. Och det vill vi tacka dig för. Vi vet att du är en scout, men vi vet också att du tycker om pilgrimslivet. Och därför har du varit, kan man säga, en trendsättare för vad vi ska ge som gåva till övrig personal här. För vi tror att du med ditt liv har gestaltat det här med pilgrimslivet. Och nu så är du ju ledare för svensk ekumenik i Sveriges kristna råd. Och det är en pilgrimsvandring som heter duga. Och vi vill följa dig i det arbetet med både förböner och omtanke. Och Karin, vi älskar dig. Och kärleken är besvarad. Och det djupaste. Jag tror att det är de roligaste åren i mitt liv. Yrkesmässigt. De jobbigaste också. Men, och mest utmanande. Men jag har njutit av att vara på pilgrimsvandring tillsammans med er. Fantastiskt alla ni i församlingar som nu och då hört av er och sagt vi ber för er. Det är så otroligt att få det budskapet. Fantastiskt att få samarbeta med missionsstyrelse, presidium, Sören, Lasse, vart du nu är. Som har betytt jättemycket för min egen utveckling också. Och kära kollegor, you know. Och Bengt, tack att du har tvättat mina kläder. Ja, sitt ner förutom personalen på baptistsamfundet om ni vill komma fram här också. Personalen, det är ju på det här sättet att vi också vill säga ett stort och varmt tack till vår personal. För nu slutar de. Sorgligt men sant.
och samtidigt en stor glädje. Det sista personalmötet ska vi hålla sista tisdagen i maj. Och till er så skulle jag vilja säga ett varmt tack. Tack för det fantastiska arbete som ni utför i den tjänst som ni har på Baptistsamfundet. Det här, det är ett stryktåligt gäng. Ett energiskt gäng som inte har några tider från klockan 8 med långlunch och sen sluta klockan 4. Utan det här är ett gäng som ser uppgiften, ser visionen, ser målet och har vikt sitt liv till att förverkliga det uppdrag som de är kallade till. Ett stort tack, och självklart så ska ni följa Karin på pilgrimsvandringen, och därför vill vi presidiet här ge en gåva till er och säga ett stort tack för alla fina år av gott samarbete. Det är en kärlek till er också. Och jag tackar för det goda samarbetet, det fina samarbetet. Och det har känts en ständig glädje att få samarbeta med det här gänget. Och några stycken till som inte är här idag. Hej. 1 juni så övergår många av dem i gemensam framtidstjänst. Så vill jag kalla fram avgående ledamöter i missionsstyrelsen som har... Så vill vi också tacka er. Kom ni som... Så vill vi ge er en gåva också. Utan er i styrelsen så är det svårt att bedriva ett arbete. Ni har deltagit intensivt i styrelsearbete. Ni har satsat er fritid. Ni har satsat ert engagemang. Och här har vi 4 stycken som under många år har funnits med i Baptistsamfundets missionsstyrelse, som vi idag vill säga ett varmt tack till. Och så ger vi dem också en applåd. Så ber vi att Lena Lundqvist kommer fram här. För att det här var den centrala delen, alltså personalen på kontoret. Men ni vet att Baptistsamfundet finns ju utöver hela vårt land. Och Lena, hon har varit vår rektor vid Sjöviks folkhögskola. Och vi som Baptistsamfund vill säga ett varmt tack till dig, Lena. Du kom till Sjövik... För hur många år sedan? Ja, det är snart 10 år sedan. Det blir 10 år när jag slutar nu. Lena kom för 10 år sedan. Du har på ett fantastiskt sätt lett skolan, utvecklat skolan. Du har haft energi, envishet, kraft och engagemang i det arbete du har utfört.
och jag vill tacka dig på det sätt som du har utfört ditt arbete. Ett varmt tack från oss i Svenska Baptistsamfundet. Vi står här, Gunnar Benstam för Sjöviks styrelse och jag, Elisabeth Hurtig. Kring Lena från Kamratförbundet finns jag med. Lena, vi måste också få tacka dig ifrån de två benen som Sjöviks styrelse och Kamratförbundet är. Ekumenia är nu med som det tredje benet i den här stiftelsen. Lena, kära Lena, samhällsengagemang har varit utmärkande för frikyrkofolk och för baptister inte minst genom åren. Och det är ju så med dig också. Ditt engagemang för samhällsfrågor och för det som predikades om idag, för de minsta, de som kanske inte syns, de som är förtryckta och lite bortglömda. Där har du haft ditt stora engagemang och din kunskap och dina kanaler. Och det är ju så här att i vår vision som baptistsamfund så står det att vi ska arbeta aktivt för människors lika värde och också för en hållbar utveckling. I den visionen, Lena, har du jobbat i 10 år. Och invandrarkvinnorna i Kista, de har en egen folkhögskola att gå till. Det kan vi vara stolta över som baptistsamfund att vi har hjälpt till med. Sjövik stöttade, Lena hade kunskaperna, kontakterna. Idag är de en självständig folkhögskola, vilket var meningen. De kan integreras i svenskt samhällsliv. Sjövikskamraternas senaste nummer, arbetslösa ungdomar i Avesta kommun. Arbetsförmedlingen har gjort allt för dem, men inte lyckats. Idag ordnas det kurser på Sjövik. De har blivit ett gäng, frågar efter varann när de inte kommer. Skjutsas från dörr till dörr, annars kommer de inte. Och en och annan fortsätter sin utbildning och får ny chans i livet. När vi satt för 14 dagar sedan på Sjövik på vårfesten i sal 8 och lyssnade till en teatermusikalisk framställning av utvecklingsstörda elever. Salen var full av anhöriga, släktingar, föräldrar som gladdes åt sina unga vuxna som fick stå på scenen. Lena, det här har du varit motor i hela tiden. Du har levt den här visionen och vi tackar dig och är stolta som baptister. Det är ju så att vi ser en framtid med Sjövik. Och nu vill jag kalla fram Inger Mattsson. Det är den nya rektorn på Sjövik. En applåd! Vi är väldigt glada att få presentera dig och välkomna dig in också i den här gemenskapen idag. Vi tänker stort om Sjövik. Det är många som tänker stort om Sjövik. Det är många som vill Sjövik väl. Och Svenska Baptistsamfundet vill överräcka Sjövik in i gemensam framtid. Och där kommer du och där kommer Gunnar Benstam och styrelsen att vara viktiga kuggar för att arbeta med detta överföringsarbete. Och det vill vi välkomna dig in i. Så vill jag också höra, Inger Mattsson, var bor du någonstans och vad var det som fick dig att söka till Sjövik? Tack. Jag bor utanför Krylbo, ungefär en mil från Sjövik. Och varför jag valde att söka det här arbetet. Jag har inspirerats väldigt mycket av Lena och Lenas företrädare. Det har alltid varit mycket stor aktivitet på Sjövik
och aktivitet som har gripit mig och många omkring mig. Så det var en intressant uppgift jag med stor nyfikenhet sökte mig till. Du har ju en bakgrund som både lärare och skolledare, och nu jobbar du inom Länsstyrelsen i Dalarna. Vi välkomnar dig. Vi vill också överlämna en gåva från Baptistsamfundet till Sjöviks folkhögskola som du ska ha med dig tillsammans med Gunnar. Och den här gåvan, om vi ber Lennart vända på sig lite, så är det en gåva som en tidigare ordförande i Baptistsamfundets missionsstyrelse har både ritat och målat, Börje Hammarot. Börje Hammarot är sjuk och har inte möjlighet att kunna delta i konferensen. Men hans stora önskan, det har fått vara att få skänka det här till varje församling i Svenska Baptistsamfundet som så önskar. Och församlingar har kunnat fått svara på vår hemsida om man vill få en sån där teckning. Och vi ska få den förklarad om ett litet ögonblick. Men vi har tagit några överex, så jag tror att det kan räcka. Och det tyckte vi också att det vill vi skicka med till Sjövik. Och att du ska ha med dig som ny rektor till Sjövik. Tillsammans med din ordförande Gunnar. Ja, då ber jag att några vänner ifrån Norrköping kommer fram hit. Centrumkyrkans församling. Det är ju så att i Norrköping så har det hänt saker och ting. Och det är, nu är det också historiskt, för det är den sista församlingen som vi välkomnar in i Baptistsamfundet. Sedan så blir det gemensam framtid. Men Maggie, vad har hänt i Norrköping? På vårt årsmöte i mitten på februari så bildades Centrumkyrkans församling, Centrumkyrkan. Och det är Metodistkyrkan och Baptistkyrkan i Norrköping som nu är en gemensam församling. Jag tyckte det var jättekonstigt när Sören skrev att vi skulle bli välkomnade. Här har man gått sedan barnsben. Jag måste berätta en rolig historia ifrån den här kyrkan. Min mamma satt där uppe för sådär 98 år sedan. Och så stack hon fram huvudet ungefär som damerna där, fast det var inget överräcke. Och så skrek hon, säg amen Oskar. Det var predikanten som höll på för länge. Så nu vet ni det här är. Jag skulle bara vilja säga, det har varit ett fantastiskt arbete att jobba med det här med två församlingar. Det har varit mycket positivt och det har varit mycket arbete. Och arbetet fortsätter med vår missionskyrka i Norrköping. När jag, som alltså är ordförande i församlingen, har känt det tungt, motigt och känt att jag klarar inte det här. Då har jag som min stora förebild haft Karin Wiborn, som jag mötte som liten scoutflicka och sen följt genom åren. Tänk att Karin klarade det där valet, ni. Och alla de prövningar och det hon har betytt för oss. Jag måste få säga det. Som en ifrån golvet. Tack Karin. Då. Men stanna. Nu återgår vi till välkomnandet.
fick ju chansen. Ni är varmt välkomna i Svenska Baptistsamfundet när vi har fått ett klubbslag. Och vi som församling, låt oss förena oss i bön. Tack himmelske Fader att vi får be för vännerna i Norrköping och tacka dig för det som sker där. Välsigna församlingen. Låt församlingen få tjäna dig i den framtid som du välkomnar till. Amen. Bäst att jag slår innan de går och sätter sig. Ja, gör det. Är konferensen redo att ta emot Centrumkyrkans församling i Norrköping? Ja! Ja! Ja, nu har vi kommit fram till punkten nummer 17 på våran dagordning, om man nu kommer ihåg att ni har en dagordning. Och då handlar det om att vi ska sjunga en sång. 639, den kommer nog på väggen hoppas jag. Och vi ska göra en insamling, nämligen konferensgåvan. 639 och insamling av vår konferensgåva. Tog det och började. Herre, vi tackar dig för att du har tagit emot oss, var och en. Nu kommer vi till dig med våra gåvor och vi ber att du ska ta emot dem och välsigna dem i ditt arbete. Amen.
tänkte passa på att göra lite ta lite information kring den här tavlan. Börje Hammarot, en trokännare i våra sammanhang, ligger just nu väldigt svårt sjuk. Jag har haft personlig kontakt med honom och hans fru de sista veckorna här ett par gånger. Och han har önskat av hela sitt hjärta att få ge en gåva. Den här tavlan, som är ett avtryck av en mycket större tavla i trä, är på något sätt ett, han uttrycker det så här, Börje, testament över hans personliga tro. Det är Herrens bön som han har snidat i trä. Tavlan är 4 till 5 gånger större än den här. Den får kanske plats där uppe. Den ska på olika sätt förklara de strofer i Herrens bön som finns. Abba, Fader och så vidare. Det här har han uttryckligen bett att de församlingar som vill ta emot den här gåvan får gärna hämta ett ex utav det. Vi har fått tillräckligt så att det ska räcka till våra församlingar. Han vill också att någon ifrån församlingen ska uttryckligen ta ansvar för det här, och han vill gärna kunna tacka den församlingen att de har tagit emot gåvan med att få ta en personlig kontakt med någon i er församling som är beredd att sätta sitt namn på en lapp som vi har där ute. Så kom till bordet där ute där vi kan hjälpa er att få den här ihoprullad så att ni kan ta hem den till er församling och använda den på något sätt. Tack. Vi är där nu. Ja, då ska vi lämna ord till Christer igen, och vi får känna att vi är en del av den stora internationella baptismen. Vi välkomnar pastor Fuji, Yuji Fuji, och jordiska tolka här från japanska. Mitt namn är Yuji Fuji. Tack så mycket. Thank you for your inviting us to the annual conference of the new church. Vi tackar så mycket för inbjudan till den här konferensen. I am a president of Japanese Baptist Union, so called JBU. Och jag är ordförande i Japanska Baptistunionen. On behalf of JBU, I'd like to say a word of hearty celebration to the opening of the Joint Future Church Conference. Och jag vill framföra Japanska baptistsamfundets gratulationer till det nya samfundet, till gemensam framtid. I pray that more powerful missionary activities be made by the new church, which is united to be one denomination from Covenant, Baptist and Methodist of Sweden. Och min bön är att den gemensamma kyrkan som nu kommer att bestå av Baptistsamfundet, Metodistkyrkan och Svenska Missionskyrkan i Sverige ska utöka sitt arbetsområde för missionen både i Sverige och utomlands. And also taking this opportunity, I'd like to say thank you, brothers and sisters in Baptist Union of Sweden, for your cooperation you extended to us in the past. Och jag vill också ta det här tillfället att tacka er bröder och systrar i Svenska Baptistsamfundet för det samarbete, för det goda samarbete vi har haft genom åren. Baptist Union of Sweden had ever sent more than 20 wonderful ministers to Japan for these 50 years. Och Svenska Baptistsamfundet har sänt ut drygt 20 missionärer under den här 50-årsperioden som vi har haft missionsarbete i Japan. And they devoted themselves to the missionary works
Thanks to their works, many of churches were established and many of Japanese were guided to believe in Seva Christ Jesus. Och tack vare missionärernas hängivenhet så är det många församlingar som har kunnat bildas och många har haft stor glädje av missionärernas arbete. I'd ever worked out for Pioneer Mission together with Minister Mr. and Mrs. Walden in Kyoto Preaching Press for the first 1 year after my graduation from the Baptist Theological School. Och alldeles strax efter jag hade lämnat seminariet, ett år efter jag hade gått ut från det teologiska seminariet i Yokohama, så arbetade jag tillsammans i pionjärarbete tillsammans med Ulla och Olof Valdén. And also did the same with Minister Jodis Andersson in Hiroshima Preaching Press for 7 years. Och jag har arbetat tillsammans med Jodis Andersson i mer än 7 år i Hiroshima. Kyoto and Hiroshima Preaching Press had grown up to be church after that. Och vi är glada för att både arbetet i Kyoto, södra Kyoto och i Hiroshima också resulterade i att vi kunde bilda en församling. Hiroshima was so special to me because ministers and visitor from Sweden came and encouraged us from time to time. Och under tiden jag var i Hiroshima så hade vi många besök ifrån Sverige och vi upplevde en stor uppmuntran från bröder och systrar och pastorer som besökte oss. And because we considered Hiroshima the victim by atomic bomb as important church especially to pray for peace. Och eftersom ni de flesta av er känner till så föll den första atombomben över Hiroshima 1945 och därför har vi upplevt det som väldigt viktigt i vår församling att arbeta för freden och bedja om fred. I'm thankful with all my heart to your prayer and the contribution you had ever done for our mission work. Och jag tackar er från djupet av mitt hjärta för all den uppmuntran och för det stöd vi har fått från Svenska Baptistsamfundet. As you may know, since 2001, we have kept the mutual exchange program between Sweden and Japan. Och som flera av er känner till så har vi haft ett utbytesprogram mellan Sverige och Japan sedan 2001. And Swedish and Japanese have been a close friend each other after having a plentiful fellowship and study about both countries. Och många har fått vänner för livet sedan vi har mötts i de här grupperna. Vi har lärt känna varandra, vi har lärt känna varandras arbete och de bekymmer och glädjeämnen som vi delar. Well, I'd like to express my sincere appreciation for your prayer and relief contribution to the victims suffered from Great Tohoku earthquake on March 11 last year. Och jag vill också framföra mitt varma tack för det som ni gjorde för oss när vi drabbades av den svåra jordbävningen 2011 i mars månad i norra Tokyo. That resulted into about 20,000 deaths. Och över 20 000 människor dog i jordbävningen och det som sedan hände. The problems of radiation at the Fukushima nuclear power plant are not settled down yet. Och vi vet inte riktigt än vad verkningarna blir efter kärnkraftsolyckan i Fukushima. However, we will continue to extend our comprehensive recovery program for the victims as much as possible. Men vi gör allt vad vi kan i vårt lilla baptistsamfund i Japan för att ge dem hjälp och stöd som har drabbats i norra Japan. I appreciate you are praying all the way for restoration from the disaster of that earthquake. Och jag tackar er för att ni också har varit med oss i bön och också bidrag till att hjälpa till och bygga upp efter jordbävningen. I pray that may God bless you and this conference
and also your missionary activities be further strengthened for future. Och jag ber för er och konferensen i fortsättningen här och för det arbete som nu väntar både här hemma och internationellt. I'd like to conclude my greeting. Thank you for your precious time. Och tack så mycket för att ni har bjudit in mig och min kollega Morishima Megumi. We prepared our celebration gift for the new church. Och vi har en liten gåva som vi vill överräcka till den nya kyrkan. Congratulations. Och nu har vi två bröder från Burma, Myanmar. Dr. Mwamwan Jin från MIT, Myanmar Institute of Theology. Och Samo Ta som är med i Karen Baptist Convention styrelse och också rektor för Karen Baptisternas teologiska seminarium. Och de ska framföra en hälsning. Okej, jag sa. It is a great honor to be invited to participate in this historic occasion of the birth of a new church here in Sweden and to celebrate with you together and share the joy. Det är en stor ära för oss att få vara med på er historiska händelse när ni firar födelsen av ny kyrka. At this moment I would like to express my gratitude for your faithfulness in supporting us the Christian missions in Myanmar and the people of Myanmar through prayers and concerns in both good and bad times. Jag uttrycker min tacksamhet över det stöd som ni ger både materiellt och i förbön för Burma, Myanmar och dess folk. Now, as many of you might have known, that the country has changed from 50 years of military rule to the civilian government, and recently the Nobel laureate Aung San Suu Kyi and her National League for Democracy Party became legal opposition voice in the parliament. Och som ni vet så har det hänt stora förändringar i Burma, Myanmar sista tiden. Efter 50 år av militärdiktatur har vi nu en civil regering och Nobelpristagaren Aung San Suu Kyi och hennes parti har nu fått möjlighet att komma in i parlamentet. All these changes and prospects, especially for us as Christians, is nothing else but a miracle. Dessa förändringar vi nu ser är för oss som kristna inte annat än ett stort mirakel. And therefore thank you for your prayers and I would like to ask to continue to pray for Myanmar so that the process of democratization will not be pushed back. Och jag tackar er för era böner, för det är ett svar på bön det handlar om. Men jag ber att ni ska fortsätta bedja och stödja så att de här förändringarna som nu sker inte ska få se några förändringar åt fel håll framöver. And eventually that the human rights will be fully honored, justice, restorative and transformative of its kind would prevail, that the lasting and genuine peace would achieve and the country will prosper for the sake of its people and for God's world. För att mänskliga rättigheter ska respekteras och äras och för att vi ska kunna få en positiv utveckling och respekt för demokrati och utveckling i vårt land. Now I bring you greetings from your Christian brothers and sisters in Myanmar and greetings and prayers from the Baptist churches in Myanmar. Och nu framför jag hälsningar från era syskon i Myanmar, Burma, och även från era baptistsyskon i landet. And particularly special greetings and congratulations on this successful endeavor of joint future as you are celebrating now from the Board of Trustees, faculty, staff and students of Myanmar Institute of Theology. Och med stora hälsningar och stora lyckönskningar till er i detta fantastiska äventyr att bilda en ny kyrka i Sverige. Med hälsningar både från personalen, de anställda och studenterna. In this institute where the joint projects and programs together with the Stockholm Theology
has been taking place for several years now. Det här institutet MIT som har haft kurser under många år tillsammans med lärare och studenter från TOS, Teologiska högskolan i Stockholm. And the last but not the least, the Myanmar Institute of Theology sent with me this letter of congratulations and praises to the leaders. And before I present it to them, let me read it out. Och sist men inte minst så har vi skrivit ett gratulationsbrev inramat som vi vill överlämna. Och till slut ska jag läsa upp texten på det lilla brevet. Dear friends, in the name of our Lord Jesus Christ, it is our great pleasure to send this letter of joy and praises as you celebrate the first annual conference of the New Church Joint Future, together with Mission Covenant Church and the Methodist Church. I Herren Jesu Kristi namn är det vår stora glädje att överlämna detta brev med glädje och lovord för att fira er första årskonferens som ny kyrka tillsammans med Missionskyrkan och Metodistkyrkan. In this historic moment in the history of the church in Sweden, we hope and pray that this new church, Joint Future, will be blessed with new strengths, renewed visions and the power of the Holy Spirit to walk and work through a new phase of the Lord's ministry in Sweden and in the world. I det här historiska tillfället så i kyrkan i Sverige så hoppas vi och ber att den nya kyrkan gemensamt fram till kommer bli välsignad och styrkt och förnyad i sina visioner och i den heliga andes kraft att vandra och arbeta i ny fas i Herrens arbete i Sverige och i världen. In the spirit of celebrations, we share the joy and gladness with you together as we also make new commitments to work together with you for the betterment of our societies in Sweden and Myanmar and also for God's world. I denna anda så firar vi och delar med er och delar glädjen med er över att vi också i framtiden kan ha överlåtelse att arbeta tillsammans med er för en förbättrad värld och ett förbättrat samhälle både i Sverige och i Myanmar och också i Guds värld. May the God of love continue to bless the new church in Sweden abundantly. Må Gud, vår Herre, fortsätta välsigna den nya kyrkan i Sverige över måttan. Serving Christ with you, Reverend Dr. Samuel Nunling, the president, Reverend Dr. Momoyen, vice president of the Myanmar Institute of Theology. Tillsammans med er i Herrens tjänst är rektorn och vice rektorn. I'm very grateful to be here with you at this conference. Jag är väldigt glad över att vara tillsammans med er på den här konferensen. In the past 60 years, the Grand Baptist Convention had suffered severely. Under de senaste 60 åren har Karenbaptistsamfundet lidit mycket. Because of the fighting between the government troops and the KNU. På grund av stridigheterna mellan Karenfolket och den statliga armén. Many churches in the eastern part of Burma were burned down, villages were killed, and they had to run away from their villages. Många både kyrkor och hem har förstörts och människor har dödats och de har varit tvungna att fly iväg från sina byar i östra delen av Burma. Some of them are still hiding in the mountains and some of them are going to the refugees camp. And many of the Karen Christians were now migrated to foreign countries. Många har flytt och gömmer sig fortfarande uppe i bergen eller skogarna. En del har flytt över till flyktingläger i Thailand och många har också som kvotflyktingar kommit på olika ställen i världen. Through the prayers of our Christian friends from around the world, now as the agreement of ceasefires what made the situation is better. Och genom era böner tillsammans med våra har vi nu fått sett eldupphör och positiva förändringar. We do not know what will hold the future, but we know who holds the future. Vi vet inte vad som kommer hända i framtiden, men vi vet vem som håller framtiden i sina händer. By the end of 2011,
The Grand Baptist Churches has more than 1700 churches and 250,000 membership. I slutet av 2011 hade Karenbaptistsamfundet över 1700 församlingar och 250,000 medlemmar. For the Baptist Union of Sweden, in spite of long history and heritage of your church, vi har tillsammans en lång historia i Burma. Now, as the Baptist Union of Sweden are engaging joint future to form the new church. Nu när Svenska Baptistsamfundet är engagerade att bilda ny kyrka, ny framtid. Our prayers will always go with you. Kommer vi fortsätta be för er? In order to be able to form a strong church. För att ni ska kunna bygga en stark kyrka. It is our prayer that you will be able to continue your mission work effectively for the future. Och det är vår bön att ni ska kunna fortsätta missionsarbetet på ett effektivt sätt i framtiden. I want to thank Baptist Union of Sweden and individuals who are helping the Korean refugees to be able to settle down their life here, both physically and spiritually needs. Jag tackar för er Svenska Baptistsamfundet som har gjort det möjligt för våra burmesiska flyktingar att kunna komma hit och integreras i församlingar och samhälle. Without your help, they will not be able to have a stable life here. Utan er hade de inte kunnat få ett tryggt liv och framtid här i Sverige. After this conference, I will also visit the Korean community living in Sweden, Norway, Finland and Netherlands. Efter jag har varit här kommer jag besöka de olika karengrupperna som finns i Sverige, Finland, Norge och Holland. May God give us strength, peace and perfect joy in serving the Lord for the time to come. Och jag önskar att de ska kunna få ett gott liv och kunna tjäna Herren i framtiden. Thank you. Tack så mycket. Så får en hälsning från Viktor Krutsko som är president för baptisterna i Vitryssland. Well, thank you very much. I just want to thank you, Baptist Union of Sweden, for staying with us in Belarus for many, many years. Jag vill tacka er Svenska Baptistsamfundet för att ni har varit med oss under många år i vårt land. The first international students during Soviet Union was allowed to come aboard. That was Sweden. That was your seminary. Den första studenten i vårt land som fick åka utomlands för att studera kom just från oss och fick studera på Betelseminariet. And since those times you are staying with us. Thank you very much. Och sen dess så har vi haft en relation och ni stått med oss. Second, I want to thank personally brother Paul. Och personligen vill jag tacka så mycket till Paul Lund och hans fru. And those who are coming to Belarus faithfully helping us to spread the gospel. Och de som kommer troget till Vitryssland och sprider de goda nyheterna hos oss. Please support those people who are coming to Belarus. Fortsätt att stödja de här personerna som besöker oss i Vitryssland. And the last things I want to thank you and congratulate with your new church. Och det tredje är att jag vill tacka er och lyckönska den nya kyrkan. I hope that even Baptist Union is disappearing, Baptist will not disappear in Sweden. Jag hoppas att även om baptistsamfundet upphör så kommer inte baptisterna att upphöra. I wish you to become stronger. Jag önskar att ni ska bli starkare. Actually I was thinking about three W wishes. Jag har tre önskningar. Be strong in the word of God. Bli förstärkta i Guds ord. Have success in the work for Christ. Ha framgång i arbetet för Kristus. And have big success in blessing, evangelizing this world. Och ha stor framgång i att evangelisera den här världen. Thank you so very much for everything. Tack så mycket för allt. Tack så mycket för de hälsningarna. Innan vi nu går vidare så ska jag bara säga nu att det här med kaffe, jag ser ju att det börjar röra sig lite överallt. Men vi vädjar till er att ta det lite pö om pö, för vi tänker inte göra ett uppehåll.
utan vi kommer att köra vidare, men att ni får gå lite då och då. Och då får ni inte gå igenom den väggen, säger de, dörren, utan ni får gå runt för att komma till kaffet. Och man får köpa kaffe, för det är en särskilt företag som har det. Ja, det var det. Nu är vi på punkt 19, men den skulle vi vänta med till kvart över fyra, för då kommer Ann-Sofie. Och därför går vi nu till punkt nummer 20, som handlar om missionsstyrelsens förslag. Och det första finner vi på sidan 560. Och det är stadgeändring av paragraf 11. Och ni som kommer ihåg, så tog vi ett beslut förra konferensen, ett första beslut när det gäller ändring av den här paragrafen. Och det vi nu har att göra, det är alltså att ta ett andra beslut, eftersom det här är en stadgeändring. Och det krävs 2/3 majoritet för att vi får den godkänd. Och vi har då missionsstyrelsens slag, det är att bifalla det här ändringsförslaget. Någon som vill yttra sig? Kan vi följa missionsstyrelsens förslag? Ja. Så att ja. Då är vi på punkten stadgeändring nummer 2, och det är på sidan 62, och där ska jag be Oskar Pernvall. Han står där. Ja, kära, han smyger fint. Han ska förklara lite mer av vad missionsstyrelsen har sagt. Varsågod Oskar. Ja, det här med stadgar är alltid ett lite komplicerad del, men vi har med missionsstyrelsen, ända sedan det blev klart att vi skulle bilda gemensam framtid, så har missionsstyrelsen jobbat med den här frågan. Och vi har även haft god hjälp av några utanför styrelsen, och jag vill rikta ett tack då till Birgit Karlsson, Gunnar Sönnerhed och Nils Sköld, för de har bistått oss i att, ja, värst vilken, det är någon sorts rundgång här, det känns obehagligt, men det, tacka er för att ni har hjälpt till i detta arbete med att få till stadgarna. Sen när vi går till det förslaget, så ser ni att det finns massor med text i årsboken. Men essensen är den ju att vi ska minska verksamheten i baptistsamfundet, och allt ska flyttas över till gemensam framtid. Och det är det som då är hela idén med att ändra stadgarna, så att de är bättre anpassade till det som nu komma skall. Och jag tänker inte läsa hela texten, utan bara nämna några punkter. Och det är, ni hittar de nya stadgarna då på sidan 60-61, så finns de förslaget till nya stadgar, och på sidorna 62-63 så finns det en tabell som förklarar hur förändringar som har gjorts, och några av dem ska jag nämna då. Den nya paragraf 1 är för att ge perspektiv och bakgrund till det här arbetet. Paragraf 2 är inskriven då för just det som jag sa nyss, att allt ska överföras till gemensam framtid, och därmed så blir det ett minimum av verksamhet kvar i baptistsamfundet. Och sen så har vi då tagit in en tredje paragraf som kallas för medlemskap, där vi tar upp våra församlingar. Och då även har de här paragraferna som handlar om distrikt och om inträde och utträde, de har vi därmed tagit bort och ersatt med den här paragrafen med medlemskap. Sen i paragraf 4 så kan ni se att vi har bytt namn på det här som vi är på just nu. Det heter inte allmän konferens längre i de nya stadgarna. Det kallas för årsmöte. Så från och med 2013 då, så kommer det att bli så, om vi nu bifaller det här, så blir det årsmöte istället för allmän konferens. Sen också då, i och med att vi nu är blir en sån liten organisation, så kommer alla val att träffas på ett år. Och inget sånt här med att man väljer på 2 år om lott och liknande. Utan alla val görs på 1 år. Den minskade missionsstyrelsen ner till färre ledamöter, det var just det som Lars, vi klubbade alldeles nyss då. Så det gjordes redan från i fjol och träder i kraft i år då. Sen kommer även missionsföreståndaren att försvinna från stadgarna. Och det är så att missionsstyrelsen, i den mån det behövs, kommer att bli operativ istället då. Så det är missionsstyrelsens ledamöter som får ta hand om arbetet som behöver göras i baptistsamfundet. Och sen till sist då, att vid eventuell upplösning, eller när upplösningen sker utav baptistsamfundet, så kommer allt egendom och alltihopa tillfalla gemensam framtid. Det är ungefär essensen. Det finns massor med detaljer, men det är
inte oss har vi inte tid att gå igenom här och nu, så att detta är vad jag har tänkt att nämna och yrka bifall till missionsstyrelsens förslag. Någon som vill yttra sig, jag vill säga då, detta är ju det första beslutet. Det här krävs ju också två beslut för att det ska vinna laga kraft. Och nästa beslut kommer ju då att ske i nästkommande konferens 2013. Ordet är fritt. Nanook Stagnell, bara som en parentes, precis avslutat mitt ordförandeskap i SPUF. SPUF lades ju i praktiken ner för 3 veckor sedan uppe i Vännäs när Ekumenia hade sin rikskonferens. Organisationerna finns ju kvar som små punkter inom Ekumenia men har gjorts om en hel del. Nu så representerar jag istället för Buräng och Hudiksvall baptistförsamling. Jag har helt enkelt bara en fråga om vad är det som avgör om vi ska vara 5, 6 eller 7 ledamöter. Det borde stå att det ska fastställas först hur många ledamöter ska vara varje år och sen välja dessa antalet. Så att det inte är plötsligt vi har 5 på förslag och så är någon som påstår jag vill ha med en 6:e också hur som helst. Vad är det som avgör om det ska vara 5, 6 eller 7? Är det hur många valkommittén har lyckats fiska fram? Ja, då Oskar, varsågod. Vad ska jag svara på? Vi har haft sådan skrivning tidigare med ett variabelt antal ledamöter. Det har varit så i stadgarna hela tiden, så jag har inga nya förklaringar till det. Utan det är att det kan vara så, tillgänglighet på ledamöter, men det är att det anges ett minimital och ett maximital. Och det är den princip vi har kört efter. Och jag har nyss beslutat att det ska vara 7, så det här. Jaha, ytterligare någon? Så tycks inte vara fallet. Och då har vi endast ett förslag och det är missionsstyrelsens förslag att bifalla ändringarna av stadgarna. Är det också konferensens mening? Ja, det är jag. Tack för det. Vi återkommer till den här punkten då nästa år igen. Då är vi på punkt 20, punkt 3, förlängning av missionsförståndens tjänst. Ja, Ann-Marie. Ja, Ann-Marie Tydén heter jag. Enligt stadgarna så vet vi att Svenska baptistsamfundet ska ha en missionsföreståndare och det är allmänna konferensen som ska utse det. Arbetsuppgifterna från nu och framåt kommer ju bli starkt reducerade. Vi har våra internationella relationer att hålla kontakt med i fortsättningen och en del till som ska överföras till gemensam framtid. Vi räknar med att tjänsten kommer vara en mindre deltid. Missionsstyrelsen föreslår att allmänna konferensen förlänger förordnandet av Sören Karlsvärd som missionsföreståndare fram till allmänna konferensen 2013, eller om det nu heter konferens 2013. Årsmöte menar jag. Tack så mycket. Någon som vill yttra sig? Så tycks inte vara fallet, utan det är ju med glädje Sören vi säger att du ställer upp igen. Jag vet inte för vilken gång i ordningen det är, men vi gläder oss åt det. Är det konferensens mening att följa missionsstyrelsens förslag? Ta till ja. Broder, lycka till. Punkt 24, det handlar om rambudget 2013 och den som har läst noga ser att det är ett fel i handlingarna. Det står 2012 i boken, men det är 2013 och där kommer Wolfgang att presentera. Varsågod. Ska vi se. Ja, inte, vänta, jag ska ta fram en annan. Okej. Då ska jag mycket kortfattat försöka redogöra för en budget som baptistsamfundet måste lägga för
2013 har vi skrivit, men det är egentligen tänkt att kunna bära kostnader och intäkter ett antal år framöver. Vi har gjort så här för att få en helhet över det. Så det är en budget för 2013, men den spänner även in på 2016 till och med. Årsboken 79. Och vi kommer att ha avvecklingskostnader i baptistsamfundet. Det är framförallt arkivering utav vårt samfund som kommer att ingå i de kostnaderna. Vi har förvaltningskostnader för missionsstyrelsen, en del personalkostnader i samband med det. Det är de två huvuduppgifter som vi kommer att ha i den här budgeten. Hur ska det här då finansieras? Övergångsrådet som Sören nämnde fanns nu mellan de tre bildarsamfunden har resonerat kring det här, och för att finansiera våra egna avvecklingskostnader så har vi kommit överens lite grann med de andra samfunden att våra kapital- och fastighetsintäkter ska under en överskådlig tid på ett par år finansiera de här kostnaderna som vi har för det. De här tillgångarna vi har i form av värdepapper och fastigheter ska ju sedan lämnas över till gemensam framtid. Men det finns olika skäl varför det här kommer att ta olika lång tid. All ordinarie verksamhet som vi har bedrivit i baptistsamfundet och som ska drivas vidare i den nya kyrkan kommer att tas över av gemensam framtid. Och den verksamheten finansieras av våra gåvor, insamlade medel, bidrag och testamenten. Så det är så den nya kyrkan ska leva vidare. Ni ser här ett överslag över flera års intäkter, och då ser ni ganska så klart och tydligt att det blir en nedgång i verksamheten. Alla insamlingar och gåvor är borta i den här budgeten. Vi har en del anslag och bidrag som vi får i den här, och vi har lite försäljnings- och övriga intäkter. Men framförallt så har vi den här budgeten fastighetsintäkter. Och en prognos är att vi behöver 2 års intäkter i den nuvarande formen för att kunna täcka det här åtagandet. En budget totalt på 11,5 miljoner kronor i intäkter. På kostnadssidan så är det också drastiska neddragningar i kostnaderna, och det beror på att all verksamhet flyttas över till gemensam framtid. Vi har anslag och bidragskostnader i form av att vi tar ansvar för våra skolor åtminstone 1 år in på den nya GF-budgeten. Vi har resonerat som så att vi behöver finansiera Teologiska högskolan och Betels folkhögskola så som vi har gjort de senaste åren. Så där ligger det 1 års åtaganden. Verksamhetskostnaden, det är framförallt de kostnader som vi får genom arkivering och missionsstyrelsens förvaltning. Vi har en del naturligtvis fastighetskostnader som vi har då när vi har dem kvar i vårt sammanhang. Och vi har en del personalkostnader under de här 3 till 4 åren som det kommer att vara frågan om. Och naturligtvis måste vi skriva av våra fastigheter under de här 2 åren. Så kostnader på 13,1 miljoner. Hur ska det här då finansiera? Hur kommer verksamheten att se ut? Vi har ett minusresultat på 1,8 miljoner. Vi har inga förväntade resultat från värdepapperna. Vi vågar inte sia om sådana saker. Vi har utdelningar och räntor ifrån våra värdepapper som ska täcka det här minusresultatet. Så, och inga förändringar i fondmedel och så vidare. Så
det här ska vara en balanserad budget över de här 3-4 åren. Ni som har läst hela nätterna nu på de här siffrorna. Så tycks inte vara fallet när någon vill yttra sig. Då har vi endast ett förslag, och det är att bifalla missionsstyrelsens förslag till rambudget 2013. När är konferensens mening? Vad till jag? Ja, då är vi på punkten 20.5. Beslut om att avstå SST-medel till förmån för gemensam framtid. Sören, varsågod. Sidan 64. På sidan 64 så har vi vårt förslag om att avstå först kyrkoavgiften. Och det är så då att genom att baptistsamfundet inte längre nu då från 1 juni kommer ju inte att bedriva någon egen verksamhet, utan nu blir det gemensam framtid. Och då vill vi också överföra kyrkoavgiften till gemensam framtid. Det är ju flera som under många år har gett sin medlemsavgift, kyrkoavgift, till Svenska Baptistsamfundet. Och nu för vi samtal med både Socialdepartementet och Skatteverket genom att vi genom beslut här idag kan visa på att vi överför det till det nya samfundet. Och det är vår tanke att så ska kunna bli fallet, och att detta då ska kunna gälla från 1/1/2013. Och då står det ju här då att det är då under förutsättning, för det är Socialdepartementet som ytterst beslutar om detta. Och vi har goda förhoppningar om att man på departementet kommer att besluta när man nu får en förfrågan från oss. Så därför kommer vi nu i tre konferenser, alltså baptist-, missions- och metodistkonferenserna, att fatta samma beslut. Om att de tre kyrkorna vill överföra kyrkoavgiften till gemensam framtid. Och det är då väldigt viktigt att vi också förklarar, om vi nu beslutar så, den här paragrafen omedelbart justerad. Så att vi omedelbart kan skicka in vår ansökan då det är väldigt bråttom. Sista ansökningsdagen är ju den 31 oktober för att kyrkoavgift ska kunna gälla för nya kyrkoavgiftstecknare från 1/1. Om det här mot förmodan inte skulle gå på det sättet att vi kan överföra, då måste vi till en mycket mödosammare vandring. För då måste vi i så fall uppmana nuvarande kyrkoavgiftsbetalare att återkalla sitt löfte till baptistsamfundet och samtidigt skriva ett nytt till gemensam framtid. Och det förstår man mycket väl på Socialdepartementet, att det skulle vara det enklaste. Och det är ju i en sann demokratisk ordning som vi då gör detta. Det finns alltid möjlighet för den enskilde att avsluta sitt engagemang för kyrkoavgiften. Så om det skulle vara någon enskild som skulle tycka att nej, jag vill bara ge till baptistsamfundet, jag vill inte ge till gemensam framtid, ja, då finns det ju möjlighet att återkalla sitt medgivande. Men tanken är då att baptistsamfundet inte längre kan vara mottagare utav kyrkoavgiften, utan det ska gälla gemensam framtid.
Jag tror att vi tar det på det sättet först och sen så återkommer vi till SST-medlen. Ja, han hoppade till 20.6 Sören direkt. Och det, han är både missionsföreståndare och ordförande, så det kan vi väl inte sätta oss emot. Det är alltså punkt 26 när det gäller kyrkoavgiften. Ordet är fritt. Ingen begär jaha. Det kommer att vara exakt lika som idag. Alltså 70% till den lokala församlingen och 30% till samfundet. Ja, så. Alltså först nu så måste vi få klartecken från socialdepartementet. När vi har fått uppgifterna därifrån, vad det är som gäller, för det är de som har den yttersta beslutet över detta, då kommer det att gå ut meddelande till varje enskild. Och naturligtvis så kommer det att vara en stor kampanj kring detta, för vi är ju angelägna att få också så många nya kyrkoavgiftsbetalare till det nya samfundet Gemensam framtid. Men alla kommer att informeras. Det förbinder vi oss genom det här beslutet, kan man säga. Jaha, okej. Vi fick en fråga ovanifrån om vad du sa, och det var frågan: informeras alla kyrkoavgiftsinbetalare om det här nya? Självklart ska man göra det. Ja, ytterligare någon? Inget yrkande har kommit mer, utan då har vi missionsstyrelsens förslag när det gäller punkt 26, beslut om att avslå kyrkoavgift till förmån för Gemensam framtid. Är det konferensens mening att bifalla den? Och så önskar man att den här paragrafen ska justeras omedelbart. Är det också konferensmening? Sa att ja. Nu går vi till 25 då, SST-medel. Ja, jag ber om ursäkt för det. Men det står i årsboken så var det kyrkoavgiften som kom först och i dagordningen SST-medlen. Och det är precis samma sak där, att idag så får ju baptistsamfundet statliga medel till förmån för sin verksamhet. Och det vill vi också överföra till det nya samfundet. Och vi vill också få denna paragraf omedelbart justerad. Ordet fritt. Ingen begär ordet. Kan vi då följa missionsstyrelsens förslag när det gäller SST-medel? Fattar jag. Och omedelbart justering, kan det också vara acceptabelt? Fattar jag. Då lämnar vi de punkterna och går till paragraf 21 på vår dagordning. Och då handlar det om valberedningens förslag. Och det gäller först nya missionsstyrelsen. Ingrid Ekegren, varsågod. Valberedningens förslag till missionsstyrelse för ett år är Eva-Britt Blomé, Stockholm, Kim D. Bergman, Bromma, Sören Karlsfärd, Örebro, Lars-Gunnar Komén, Borås, Oskar Permvall, Farsta, Gunvor Schap, Munktorp och Ann-Marie Tedén, Sköllersta. Tack för det. Finns det ytterligare något förslag? Förslag slängades ut. Beslutar konferensen att följa valberedningens förslag när det gäller val till missionsstyrelsen? Fattar jag. Då är det missionsstyrelsens ordförande. Valberedningens förslag, Sören Karlsfärd, Örebro. Väljer vi Sören? Ja. Revisorer. Valberedningens förslag, revisorer, Jonas Gran, Örlings PricewaterhouseCoopers, Stockholm och Bertil Skagestrand, Karlskoga. Och suppleanter Erik Albenius, Örlings PricewaterhouseCoopers, Stockholm och Åke Röndahl, Stockholm. Är det någon mer som vill vara med om detta? Eller följer vi förslaget? Ja. Valkommitté.
Ja, och eftersom jag inte kommer att vara med längre så får jag ta det här. Det har blivit så här. Börje Hellmark Örebro, omval och förslag också att han är sammankallande. Inger Jensen Ängelholm, omval. Hans Dahlgren Åmål, omval. Margareta Lundgren Stöde, nyval. Och Lennart Torssell Gävle, nyval. Och det är alltså till baptistsamfundet. Till baptistsamfundet, ja. Ytterligare några förslag? Ska vi följa valberedningens förslag när det gäller valberedning för baptistsamfundet? Sa till jag. Då tar vi valberedning för gemensam framtid. Då är vårt förslag Elaine L. Och Lindblom är det väl, Erlandsson, Karlskoga, 3 år. Agneta Riklov, Strängnäs på 2 år. Och Börje Hellmark, Örebro på 1 år. Samtliga nyval. Ytterligare något förslag? Följer vi valberedningens förslag? Ja. Ja, då var det de valen vi hade att göra. Nu ska vi se. Nej, hon har inte kommit än. Då har vi hälsning från ytterligare internationella gäster. Var har vi Christer någonstans? Där är han. Thailand. Ja, gärna. Var i Thailand? Har vi våra vänner från Thailand någonstans? Ja, vi tar en annan ordning. Vi får ta våra vänner från Azerbaijan. First, we start with Azerbaijan and then I ask Batir to be ready as well. And Sunny, wherever you are, come down. Come down from above. So you can start. All right. Go on. Hello. My name is Samir. Jag heter Samir. And thank you. And I'm from Azerbaijan. Jag kommer från Azerbaijan. I greet you here and tell thank you very much for your hospitality and for your big heart. Jag hälsar er och jag tackar för gästfrihet och ert stora hjärta. Also I bring the greetings from the Baptist of Azerbaijan to you. Jag har med mig hälsningar från baptisterna i Azerbaijan. Maybe most of you don't know where is Azerbaijan. It's a small country between Russia and Iran. Ni kanske inte vet var Azerbaijan ligger, men det är ett litet land mellan Ryssland och Iran. And this country are Muslim country. Ett muslimskt land. And most of Baptists in our union are Muslim background. Och de flesta i vår baptistsamfund kommer från muslimsk bakgrund. Of course, me too. And we have many problems in our country. Vi har många problem i vårt land. But praise God for you, for your help, for your support. Men jag tack så mycket för er hjälp och ert stöd i det här. And I'm grateful to you for help to our believers, to our Baptist Union and to missionary work in our country. Och jag är väldigt tacksam för det stöd ni ger till vårt samfund men också till de missions- och evangelisationsarbete vi har i vårt land. Thank you very much. Tack så mycket. Good afternoon. God eftermiddag. It's a great privilege and honor to be with you today. Det är en stor ära och en glädje att vara med er. I'm also from Azerbaijan. Jag är också från Azerbaijan. Samir is new general secretary of the Baptist Union of Azerbaijan. Samir är den nya generalsekreteraren för samfundet. I am former general secretary. Och jag är en tidigare generalsekreterare. So I am studying in London at the moment. Jag studerar i London för tillfället. And it's because we don't have any colleges, any Christian universities in Azerbaijan. Men för vi har inga teologiska skolor och högskolor i Azerbaijan. It was our Baptist Union dream to send me to study theology. Det var vårt samfunds önskemål att skicka mig till London för att kunna få en teologisk utbildning. You know, as brother Samir said, we have lots of difficulties in our country.
Som Samir sa så har vi stora problem i vårt land. And lots of persecution, lots of difficulties. En hel del förföljelse och svårigheter. It's not always available for us to make our dreams possible. Och det gör att det inte är så lätt för oss att förverkliga våra drömmar. And we were praying for this dream to happen, to go to study theology. Och en dröm var att kunna studera teologi. And come back to Azerbaijan and train lots of missionaries for Muslim world. För att kunna åka tillbaks och sen träna missionärer för muslimvärlden. I'm talking about that because Baptist Union of Sweden takes great part in this dream. Jag berättar om det här därför att Svenska Baptistsamfundet har en stor del i den här drömmen. It wouldn't be possible for me to go and study in UK if Baptist Union of Sweden wouldn't take the part in support. Det hade inte varit möjligt för mig att gå till London och studera teologi om inte Baptistsamfundet hade bidragit med sitt stöd och sin and del. I'm so grateful for your support. Och jag är väldigt tacksam för det stödet. Not only for me, but also for my brothers and sisters in my country. Inte bara för mig, men även för mina bröder och systrar i mitt land. We thank you for your support for our missionaries. Vi tackar för stödet ni ger till våra missionärer. With this support we are able to plant new churches. Genom detta har vi möjlighet att plantera nya församlingar. And we're so grateful for this privilege to have a cooperation with Baptist Union of Sweden. Och det är ett väldigt stort förmån att kunna ha det här samarbetet med Svenska Baptistförbundet. Special thanks to Karin. Not only you love her here, we love her in Azerbaijan as well. Speciellt tack till Karin, inte bara ni som älskar henne, det gör vi också. And this tall man here, I love him very much. Den här långa grabben bredvid också. And we thank God for the cooperation that we have with you. Vi tackar verkligen för samarbetet vi har. As Samir said, Azerbaijan is a small country. Som Samir sa så är Azerbaijan ett litet land. Maybe most of you don't know where Azerbaijan is located. De flesta vet nog inte var det ligger. But very soon I hope you will know where is it. Men snart vet ni. Because we are holding Eurovision Song Contest. Finalen Eurovision Song Contest. I hope my international friends will never ask me where is Azerbaijan located anymore. Jag hoppas ingen av mina internationella vänner kommer fråga om var Azerbaijan ligger någonstans efter det. As Samir said, we, our brothers and sisters in Azerbaijan, live in difficulties. Våra syskon i Azerbaijan lever under stora svårigheter. Just last December, one of our Baptist churches was closed down. Senast i december så stängdes en av våra baptistförsamlingar. Last Sunday, one of the Adventist churches was closed down by police. I söndag stängdes en adventistförsamling av polisen. People are firing from their jobs because of their faith to Christ. Folk avskedas på grund av att de är kristna. Many of our pastors and leaders been in prison, bitten, mocked, ridiculed. Flera av våra pastorer har suttit i fängelse, har hånats eller misshandlats. I lost my job because of my faith. I used to be a police officer. Jag var själv polis och avskedades från min tjänst när de fick reda på att jag var kristen. But we don't give up. Men vi ger inte upp. And thankfully we have every Sunday new people come into Christ. Och vi kan tacka Gud för att varje söndag så kommer nya människor bli frälsta, kommer till Kristus i våra möten. Authority closed down churches. När myndigheterna stänger kyrkor legally, på ett lagligt sätt nu, but illegally church is growing. Så växer ändå kyrkan illegalt på andra håll. And I praise the Lord. Prisa Herren. I just wanted to ask you, please continue to pray for your brothers and sisters in Azerbaijan. Jag vill be att ni ska fortsätta be för våra syskon i Azerbaijan. We need your prayer. Vi behöver era böner. And we so thank God for this cooperation that we have with you. Vi tackar Gud för det samarbete vi har. We believe prayer. Vi tror in bön på bön. And I would like to ask you to take this prayer need with you to your churches. Och ta med det här bönämnena till era församlingar. And pray for us. Och be för oss. And again, congratulations with your new joint future. Och lycka till med er nya kyrka, ny framtid. We look forward to see more cooperation with you. Och vi önskar ytterligare samarbete med den nya kyrkan. And we pray for you as well. Och vi ber för er också. God bless you. Gud välsigne er. สวัสดีครับเฮ้ย I wish to speak my own language and somebody will translate in your language. Jag hade önskat att någon kunde prata med eget språk. English. Men jag ska försöka med engelska. I write to bring greeting to you from Thailand Karen Baptist Convention. Hälsningar från Thailands Karen Baptist samfund. I'm so happy to come and be with you at this time. Jätteglad över att vara med er i det här tillfället.
I think many of you know that the Swedish Baptist has been working with that for more than 34 years already. Svenska Baptistsamfundet har arbetat tillsammans med oss i över 34 år. Your mission has been fruitful in our convention. Och det har varit fruktbart arbete som vi haft. There are many young people have got a chance to study and many of them became Christian. Många unga människor har blivit kristna och många har fått möjlighet att studera. And many villages we have a church planting and they all became Christian and the church has been founded. Och i många byar har vi haft församlingsplantering och där växt upp kyrkor och de har växt till som mognat. So we are completely different from my brother Azerbaijan. Så det är väldigt annorlunda mot Azerbaijan. Our country is quite open and have a freedom, so we our life quite easy. Vi har öppenhet och det är lätt och det är ganska enkelt att kunna att arbeta med evangelisation. So on behalf of the Korean Baptist Convention, I want to thank all of you. Så och TKBC:s vägnar vill jag tacka er alla. I have one thing to tell you. Det är en sak jag vill berätta. When I was born, my father named me Soka. När jag föddes så fick jag namnet Soka. But when I became 8 years, I went to school and my teacher named me another name. Och när jag kom till skolan så gav min lärare mig ett annat namn. And when I came to Chiang Mai, my teacher named me another name. Och när jag kom till Chiang Mai så den läraren gav mig ett tredje namn. And when I'm about 20 years, I name myself Sunny. Och när jag blev 20 år så kallar jag mig själv Sunny. So I have four names. Fyra namn har jag. No matter four names, I still the same person. Men med olika namn så är jag ändå samma person. But this time when I come here, men I heard that the Japan Baptist or no, the Swedish Baptist name we change into Joint Future. Och när jag kom hit så förstod jag att Svenska Baptistsamfundets namn kommer ändras till Gemensam Framtid. No matter your name we change. Oavsett namn. You are still the Baptist anyway. Så är ni fortfarande baptister. May God continue to be with you. Må Gud fortsätta vara med er. Your mission. Er mission. And our cooperation. Och vårt samarbete. Thank you very much. Tack så mycket. Hej kära bröder och systrar. Jag heter Batir. Jag är från Turkmenistan. Men jag snackar norsk. Jag ska hilsa er allesammen från deras bröder och systrar. Kristna baptister från Turkmenistan. Jag presenterar idag ansikte till Turkmen baptistmenigheter som lever i vanskelighet och förföljelse och lever som vi ser det underjordiska menigheter. I vårt land, kristna det är inte något som myndigheterna kan acceptera i helt att. Kristna har ingen rättighet, kristna den vill inte ha i landet. Särskilt när du är turkmän som ser ut som mig. När du har en kämpa problem. Vår myndighet förstår inte att religion människor kan välja fritt. Den förstår inte. Visst du är blivit född som en turkmen, då du bör vara en muslim. Du kan inte bli kristen eller en andra för det att du är turkmen. Därför de förföljer väldigt mycket kristna. De har mycket problemer. Som vår bror fortalte från Azerbaijan, vi har det ändå värre i vårt land. Kristna turkmener har ingen registration, har alla slags vanskeligheter som vi kan inte tänka. Och vi förstår inte den här i västen, vad det är. Det är någon ryska menigheter som har officiell registration i landet. Men vad det betyder en registration för oss som är turkmen menigheter. Visst du får en officiell registration, det första ting att du kan aldrig få den. Visst du får detta, då det är
många villkor eller förbindelse. Du kan inte förkynna evangeliet. Du kan inte sprida evangeliet. Du kan inte samla sånt som en menighet. Du kan inte göra ingen kristna aktiviteter. Du kan inte undervisa barna. Då registration är för en box för oss. Så myndigheterna vill bara sätta oss in och så säger att detta är deras plats. Där må inte gå ut. Sån registration vi vill inte ha. Vi vill tjäna fritt vår Herren Jesus Kristus. Vi vill dela vår tro fritt. Vi vill evangelisera. Vi vill döpa människor i Jesu namn. Vi vill fortsätta så som Bibeln säger för oss att göra detta. Idag sitter här, står föran er och vittnar om underjordiska förföljda kristna. Kära bröder och systrar, jag ber inte om att dere ska be för fridom. Men jag ber att dere ska be för att denna menigheten, husmenigheter, underjordiska menigheter som har förföljelse i vardagen, ska icke mista sin kraft till Jesus Kristus. De ska icke mista sin tro. De ska bli full av heligånd i vardagen. Dere vet att vi har så vanskelig lande, men menigheten växer mycket, mycket mer än i andra lande. Vi har de vanskeligheter, men vi delar med evangeliet. Människor kommer till tro. Hjemme menigheterna, små grupper, pastorer och ledare går runt och döper människor i Faderns, Sönnens och den heligånds namn. Sedan vi menigheterna startat i vår menighet, vi har det vanskelighet, men vi växer. Vi är glada i landet. Be för att den ska fortsätta in till vår Jesus Kristus kommer. Trofastheten för oss är inte att samla i en menighet och bara sitta inne och vara trofast och behålla vår tro in till Jesus kommer. Det är inte trofasthet, det är svaghet. Trofasthet, det betyder att vi ska förkynna evangeliet in till Jesus kommer. Oavsett vad omständigheterna bringer. Vi fortsätter att förkynna evangeliet in till Jesus kommer. Detta är trofasthet. Be för att Guds menighet ska växa i Turkmenistan. Tack för deras förbön och stötte det arbete som vi driver. Vi önskar Guds välsignelse och den heligånds kraft för alla här i denna menigheten, i denna församling. Tack. Tack så mycket alla de här fina hälsningarna, och vi sänder naturligtvis, och där kommer Christer att förmedla att de hälsar från vår konferens och tar med sig det hem till sina länder. Och det här, när man lyssnar på det här, vad här broder sa sist och på andra också, så är det ju fantastiskt tacksägelse egentligen. Här sitter vi i frihet och kan prisa Herren. Så är det. Vi ska ta en stund i tacksägelse, och jag ska be att Sven Lindström kommer och leder oss i bön och ber för våra trossyskon och för oss själva att vi kan förverkliga evangeliet i vårt eget land. Tack gode Gud för de korta glimtar vi fått från den brottning som människor har i olika delar av världen. När ditt ord tar tag i dem och när de inser vad Jesus Kristus betyder. Vi ber om verkligen välsignelse, uppmuntran, kraft, vishet också att kanske söka nya vägar, hitta fram i länder som Turkmenistan, Azerbaijan. Gode Gud, välsigna vännerna som hälsat på oss här och berättar om situationen. Hjälp dem att kunna förmedla den vilja till stöd som finns hos oss. Och vi ber att de ska få uppleva att ditt rike går fram. Och att också de här massiva svårigheterna bryts ner och att vägar öppnas för ditt evangelium. Och att den här statligt hårda styrningen kan lösas upp. Så att människor får mer och mer frihet
och kan tjäna dig öppet och tydligt i sina samhällen. Och så ber vi själva, gode Gud, när vi känner det här vad tron får betyda, oavsett vad det kostar. Gode Gud, öppna våra sinnen på nytt så att vi också ser det här motljuset som Sören talade om tidigare. Och att vi bländas lite grann, inte riktigt vet hur vi ska vända oss, men vill gå mot ditt ljus. Led oss i vårt samhälle, där så mycket ändå likgiltighet också finns för livet i våra församlingar, för dig själv. Gode Gud, låt oss få vara friska bärare av evangeliet in i vår tid. Gör oss som vi har önskat i den gemensamma kyrkan, både frimodiga och trovärdiga. Tack för att vi får gå tillsammans med dig in i framtiden. Amen. Tack Sven. Paragraf 24 handlar om slutrapport från konferensbyrån, och där fick vi precis nu 178 ombud registrerade och från 71 olika församlingar. Punkt nummer 25, Andreas Möller, ja, vi har inte sett honom än. Eller har vi? Är han här? Det handlar nästan om tid och plats för nästa konferens. Och när jag säger Andreas kan ni ju misstänka var vi är på väg någonstans. Men ja, Sören vet. Vi ligger lite före i tid och Andreas Möller från Karlstad, men nu kom David Hellholm. Så David Hellholm är ordförande i Karlstad baptistförsamling, och jag kan väl säga å församlingens vägnar att vi är välkomna dit nästa år, för det är så att Gemensam framtid kommer att hålla sin kyrkokonferens i Karlstad. Och då har vi frågat om vi kan få komma och ha vårt årsmöte i baptistkyrkan. Så att det är hälsningen från Karlstad. Så Karlstad säger varmt välkommen nästa år genom en örebroare. David, han protesterade inte. Tiden är Kristi himmelfärdshelgen, så långt jag har förstått det rätt. Då kan vi planera för nästa konferens då. Ja, Ann-Sofie har inte kommit än, så att vi, ska du ta 26 först eller? Jag kan ta den. Ja. Sören är väl informerad, vi har ju hoppat över punkt 19 beroende på att vi väntar på Ann-Sofie Lassell, men vi har ju varit ganska effektiva så att hon har tyvärr inte kommit än. Och Sören är väl informerad och vi har möjlighet att ställa frågor till Sören och kan ge oss först en presentation. Ja, vi kan väl hjälpas åt. Vi är ju flera stycken som är väl insatta i Gemensam framtid och hur det arbetet ter sig där. Vi kan väl säga så här att under året som har gått så har det funnits då det här övergångsrådet som har bestått utav ordförande och missionsföreståndare från de tre bildarsamfunden tillsammans med kyrkoledningen för det nya. Och sedan så har också då kyrkoledningen, alltså ordförande och de som har varit anställda som ledare i Gemensam framtid plus missionsföreståndarna i de andra samfunden plus biskopen, varit en del av kyrkoledningen. Successivt så har nu då Gemensam framtid börjat arbeta. I slutet eller månadsskiftet april-maj så skedde inflyttning i Gemensam framtids lokaler som är då i Alvik. Då hade man också utsett de som ska arbeta inom Gemensam framtid, och totalt så är det cirka 65 tjänster. Och det är uppdelat så att det är koordinatorer som är liksom avdelningschefer kan väl man säga,
som har ansvar för olika sektorer. Och från baptistsamfundets del då så har Per Westblom blivit ansvarig för ett Sverigearbete, församlingsarbete här i Sverige, men med också Kongo som en del i den. Sedan så har vi Christer Delander som har blivit ansvarig för, kan man säga, mänskliga rättigheter och samhälle helt enkelt. Att dialogen med vårt samhälle. Och sen så har vi Else-Marie Karlbäcker som har utbildning och fortbildning och skolor och så vidare på sitt bord. Och ni kan väl komma fram ni tre och säga lite kort vad det innebär, det ansvar som ni nu har fått och hur många personer som finns inom ert område. Min temagrupp heter alltså församling och vi ska ägna oss åt allt som har med den lokala församlingen att göra, som också är större än en smågrupp, för då är det lärjungaskap. Och det är en annan temagrupp där Thomas Hammar är koordinator. Församlingsutveckling, församlingsutvecklingsprocesser, församlingsplantering, det vill säga nystart och omstart, gudstjänstutveckling och också en del administrativa frågor som har med församlingen att göra kommer att ligga inom vårt ansvarsområde. Vi är 13 stycken och bland de 13 så är 2 stycken särskilt ansvariga för Kongoarbetet, eller Afrikaarbetet ska jag säga, men med särskild inriktning på Kongo. Det är Peter Wermelid och Kimmy Konde. De ska alltså relatera till vår grupp, även om också den internationella koordinatorn Bertil Svensson kommer ha ett särskilt ansvar för de internationella regionsekreterarna. Det här blir jättespännande tycker jag, att se hur vi kan integrera det internationella och det nationella. Vad kan vi lära oss av församlingsutveckling, församlingsplantering i Afrika och från många andra länder in i vårt sammanhang. Vi har inte mött som hel grupp än utan kommer göra det den 31 maj. Be gärna för oss. Jag ser fram emot det mötet med både glädje och bävan. Tack! Mitt område som jag koordinator för heter samhälle. Church and society ser vi internationellt, annars begriper inte folk vad vi pratar om. Det är både nationellt och internationellt. I Sverige finns ju mycket som missionskyrkan inte minst är engagerade i när det gäller sjukhuspastorer, när det gäller fängelsepastorer, när det gäller institutionsvården på olika sätt, andlig vård, kriminalvård och sånt som också ingår här. Det angår också arbete för fred, försoningsfrågor, som handlar både om att skapa en fredskultur i Sverige men också jobba för de frågorna internationellt. Miljö- och klimatfrågor ligger också i det här området och har inte arbetats med så mycket tidigare, men det ska vi sätta mer fokus på. Sen ingår ju också arbetet med mänskliga rättigheter, religionsfrihet, anti-trafficking här, och det berör ju både också nationellt och internationellt. I den här gruppen är vi 8 personer, 4 som direkt arbetar i kärnverksamheten. Och utöver det har vi då en regionsekreterare. En av regionerna, de internationella regionerna, är då hänförd till samhällsgruppen. Och det är Europa, Centralasien, där Gerard Willemsen är regionsekreterare. Och vi har 3 missionärer där. En i Ryssland, en i Spanien och en i Litauen som också ingår i det här. Samtidigt som Per sa så kommer internationella relationskoordinatorn också ha ett öga på det här. Väldigt spännande, och just Europa, Centralasien kommer inom samhällsbiten, känns väldigt naturligt. Ni har ju hört våra vänner berätta vad som händer här. Det är inte bara församlingsplantering utan det är frågor om mänskliga rättigheter i hög grad i de här länderna. Tack. Ja, när det gäller arbetet med EBF och BBA, när det gäller samordning av religionsfrihet och arbetet i FN för mänskliga rättigheter, det är en del i det här arbetet. Kommer ingå. Det var därför av en anledning jag fick den här tjänsten, tror jag. Ja, här kommer bildning. En utav 5 som ska jobba med bildningsfrågorna. Och ny koncentration av människor. Väldigt spännande ska det bli. Vi har träffats några gånger och sett på den verksamhetsplan som ska tas beslut om imorgon. På lördag blir det väl som beslutet tas.
Och i förhållande till den så har vi ju att rätta oss efter de tre prioriteringar som ligger under varje område i den här verksamhetsplanen. Och för oss som gillar att ha egna drömmar, visioner och mål och aktiviteter och så, det är vi ganska bra på i frikyrkan. Vi vill väldigt mycket. Men nu ska vi försöka att hålla oss till det som står i den här verksamhetsplanen och försöka prioritera och se vad är det den nya kyrkan ska jobba med just nu och här. Det är en utmaning, tror jag, till oss alla. Det kommer att bli en fortbildningssatsning för medarbetare i hela kyrkan, i församlingar runt om och i den nationella organisationen på olika sätt, som kommer att heta Medarbetarlyftet, som drar igång i januari. Det är en sån satsning. Redan nu är det påbörjat en bildningsutredning. Hur ska vi använda våra samlade bildningsresurser i den framtida kyrkan? Folkhögskolorna, TOS, Bilda, allt det vi har under och bredvid våran hatt. Hur ska vi använda det på bästa sätt för att bidra till att det församlingarna vill genomföra kan vi stötta på olika sätt ifrån vi som jobbar mer i organisationens centrala delar. Så att följ oss gärna. Jag vurmar mycket för lärande, lyssnande, reflekterande. Och det innefattar också här, oss i församlingar tillsammans. Att vi ska göra det här tillsammans utifrån att vi lyssnar på er. Vi lyssnar på våra systerkyrkor och vi stannar upp. Vad ska den nya kyrkan nu faktiskt ägna sig åt för att göra skillnad? Här och internationellt. Vi kommer också att ha en person hos oss som jobbar med internationellt. Och jag kommer att fortsätta jobba med kontakterna till kyrkornas världsråd. När det gäller stödet till deras olika arbeten inom fred, miljöfrågor, Mellanöstern, påverkansarbete i FN. Och sådana saker som vi har gett stöd till sedan tidigare från Missionskyrkan där jag då har jobbat en tid. Off the record, och säg inget till Missionskyrkan. Vi fick inga kyrkoledare, men 3 av 6 koordinatorer är baptister. Så är det alltså. Från den 1 juni så övergår all personal till gemensam framtid. Vad blir då kvar av baptistsamfundet? Ja, vi har ju tömt all personal, kan man säga. Och de som är kvar där då i någon mån, det är Lennart Gustafsson och jag. Och då kan man ju undra, vad ska vi då göra? Ja, vi har skrivit en verksamhetsplan. Och i den här verksamhetsplanen så är det då som kom upp i rambudgeten. Det är lite kring vår arkivering. Det är några budget- och ekonomihanteringsfrågor. Det finns finans- och fastighetsfrågor som fortfarande ligger kvar. Det är lite juridiska utredningar kring huvudmannaskap och så vidare. Det är detta med medlemskapet både och kontakterna med European Baptist och Baptist World Alliance som ligger åtminstone hos oss i baptistsamfundet fram till 2014. Sedan så har vi en missionsstyrelse som består utav nu då 7 personer. Det är lite av detta som finns på det. Man kan säga att nu har vi, går tillbaka till Birgit Karlsson som jag vill ska komma hit också, nedkalla Guds välsignelse med oss, Birgit. Du kan väl komma hit. Sven var uppe för att jag tar upp tidigare missionsföreståndare. Jag vet att Birgit, hon talade om när baptistsamfundet i stort sett fick plats i en låda. Du kan väl tala om den där lådan för oss igen. För jag tycker att det är det vi hamnar nu. Och så kan du tacka Gud tillsammans med oss. Det är väl förmodligen ingen som kommer ihåg K.A. Modén. Men det var han som hade en liten låda där han hade i stort sett en administration som med vilken baptistsamfundet levde på den tiden. Så var det då, men du kan nog nästan ha det i plånboken.
Eller om du är så otroligt begåvad så du har skaffat dig en iPhone. Är det så? Då har du väl skriftorden och allting där. Så då har du liksom överträffat K.A. Modén i att krympa och få allt sammans samlat. Ja, det är väl bara så att vi som sitter här, vi önskar dig och Gustafsson. Det är så, det här är baptistsamfundet nu i sin prydnad. Det är Sören och Gustafsson. Det är de två som ska hålla ihop det här. Vi hoppas med allvar att ni ska orka med de uppgifter som ni kommer att leva med. Det är ju faktiskt så, och några i den här församlingen vet vad jag säger, att övergångsbesvär är inte enkla. Och om det är så att det är männen som har tagit de flesta posterna här, så ska de få del av det här också. Ja, det var dagens lilla extra utvikning. Nu ska vi samla ihop oss, och vi menar faktiskt det är med djupaste allvar att ni ska få kraft och nåd att handla både klokt och kreativt i det ni gör. Vi vet att ni strävar därefter och har mycket kompetens med er. Låt oss nu be. Gud, du som är från evighet till evighet. Du som famnar det som är mycket större än det här som vi mäter i tid, dagar och år. Vi tackar dig för att vi i tillit får ta varje dag som den särskilda gåvan ifrån dig. Och som så ofta under de här dagarna tackar vi dig för allt vad vi har fått. Allt vad vi har fått vara med om i den här gemenskapen. Och så ber vi dig, Gud, om att du ska låta din gode ande vila över allt det som har såtts ut, det som har skapats och tänkts, över allt det som har drömts och visionerats under årens lopp. Vi ber att du som har hand om tiden och skeendet, om växten och mognaden, ska lägga din goda vänliga hand över allt det som vi nu lämnar bakom oss. Och så tackar vi dig, Gud, att vi får sträcka oss in emot den framtid där du kommer oss till mötes. Du är ju redan där. Och nu ber vi dig, Gud, om din särskilda välsignelse över dem som idag står i ledningen för det nya samfundet. Och vi ber om din särskilda nåd över dem som värnar över de här uppgifterna som ligger kvar i vårt samfunds omsorg och ansvar. Vi ber för Sören och vi ber för Lennart. Och vi ber för alla de som på olika sätt är knutna till vår verksamhet. Vi ber för Sjövik och vi ber för THS och för Bibelinstitutet och allt det som rör sig borta i Betel. Allt det som är våra omsorger och som inga klubbslag lyfter bort ifrån våra hjärtans omsorg. Så överlämnar vi oss och våra församlingar, vår gemenskap, den vi återvänder till. Allt det, o Gud, i dina händer, du som är från evighet till evighet, som står över skiften och är alltid densamme. Vi överlämnar oss i barnslig tillit till din nåd. Amen. Så skulle jag vilja kalla den nyvalda missionsstyrelsen till sitt konstituerande möte direkt efter förhandlingarna här är avslutade. Så vill jag uttrycka ett stort och varmt tack till församlingen här i Linköping
som har möjliggjort att vi har kunnat ha både gudstjänsten med avskedspredikan här på förmiddagen, gårdagskvällens internationella kväll och sedan förhandlingarna här idag. Ett stort och varmt tack till församlingen. Finns det några församlingsmedlemmar som är här just nu? Jag ser ju LG där nere och någon ljudkille där och Lisbeth förstås här och några stycken till. Ett stort och varmt tack. En applåd till församlingen. Så vill jag också uttrycka ett varmt tack till presidiet här med ordförande Lars och vice ordförande Anna-Lena och sekreteraren här Lennart. Ett varmt tack till er och för det arbete ni har gjort här. Ska du sticka emellan så ska jag bara säga ett par avslutande ord till oss. Jag ska bara säga en sak, pensionsstiftelsens styrelseledamöter samlas vid flygen, ja, det är där, ja. Efter den här sessionen slut, meddelar de från pensionsstiftelsen. Pensionsstiftelsens styrelseledamöter. Varsågod. Ett stort tack också till er som har varit här idag. Och vi ber om att ni tar med er hälsningar hem till era församlingar. Och gärna förse er med den här målningen som är ställt till församlingarnas förfogande. Vi är förenade i Kristus. Det är Kristus som bär oss genom vardagen. Ta vara på den gemenskap som vi utgör och som vi fortfarande vill utgöra i den nya gemenskapen. För vi kommer med alla de tillgångar som vi själva är, vår ekonomi, vår verksamhet in i gemensam framtid. Låt oss bevara den kärlek och den innerlighet som är i stånd att kunna göra skillnad för människor i vår omgivning. Låt oss bära med oss detta ut i den vardag till våra olika församlingar och att vi kan fullgöra vårt uppdrag. Uppdraget är inte mindre, men uppdraget det är att få vara i Guds välsignelse. Och där är vi när vi går på hans uppdrag. Och låt oss ta vara på detta, att vi var och en har det uppdraget. Och jag vill önska er alla Guds rika välsignelse i den vardag, i den situation som är din. Vi behöver varandra. Vi behöver stå skuldra mot skuldra för att vi ska orka och för att vi ska kunna ge ett bidrag för att förbättra den värld vi lever i och göra vår värld lite möjligare att leva i för våra medmänniskor. Det är den kallelse. Det är det uppdraget vi har. Gud var med oss alla i den framtid som Herren kallar oss in i. Amen. Tack så mycket Sören. Vi har kommit fram då till punkt nummer 27 på vår dagordning. På något sätt så känns det lite konstigt. Det är någon slags historisk klubbslag som jag känner att man ska utföra nu. Att ha varit i den här fantastiska, underbara baptistfamiljen. Det känns lite tungt och jobbigt tycker jag. Att vi på något sätt splittras upp. Det gör vi ju inte, men vi
syns inte på samma sätt kanske som det här. Och det är en process som är jobbig att gå igenom, jag vet det, från församlingslivet. Och jag tror att det kan vara så även här. Men ändå så går vi in i något nytt där vi förväntar oss att vi alla ska få vara med och göra en insats. Att rösten från den kristna församlingen ska höras tydligt ut över vårt land och internationellt. Och därför är det ju inte någon avslutning, utan vi fortsätter framöver. Men för den här gången, för 2012 års konferens, förklarar jag den här med för avslutad.